Hej, välkomna vlogg vecka någonting. Jag har tappat räkningen på veckorna, men det är inte många veckor kvar på kursen. Nej, det här är sista veckan då. Ja. Och innan vi ska Martin sitter med här, för vi ska djupdyka i essäerna lite i planen. Men innan vi gör det, jag tänkte jag bara dra lite allmänt var vi ligger till i kursen. Kan ju vara bra. Så här inför examinationerna. Essän är ju den första uppgiften. Mm. Och de är ju rättade och feedback. Rättade och utskickade. Sen kanske det finns några som inte har lämnat in. Och då finns en ny inlämningschans den 18:e. Tidigare på sidan så stod det att de skulle lämnas in via repot. Det var en gammal uppgift. Den är uppdaterad nu, så att ni skickar in via e-post, via urkundeadressen som tidigare. Så 18:e klockan 8:00 senast. Och går vi sedan vidare och tittar, så har vi ju den här API-uppgiften som kanske inte alla har lämnat in, men många har lämnat in, och jag sitter ju och går igenom dem nu. Jag kommer ju ta dem som lämnade in i tid i första rundan och ge feedback, och jag håller på att skicka ut. Jag skickar ut feedback löpande där. Så att bara för att er studiekompis har fått feedback betyder det inte att jag har glömt bort er, utan det är helt enkelt på att jag tar dem i ordning bara. Och det är ju samma sak, om ni inte har lämnat in så får ni göra en inlämning. Men jag har ingen deadline satt där. Det kan komma en deadline lite senare i kursen, när jag, liksom, sista gången jag kommer titta här inför sommaren eller något sånt där. Så den kan ni försöka träffa i så fall. Men annars är det bara att lämna in även där. Sen är många igång med Web of Things-uppgiften med hårdvaran och så där. Jag har sett att det förekommer lite frågor. Vi fortsätter med handledningar, jag och Anton. Så det är bara att dyka in på dem om ni har några frågor kring någonting, så ska vi se vad vi kan göra där. Sen är det ju dags för examination, och det är ju nästa vecka. Och jag har för mig, om jag inte helt fel, ut att det är fredag i den här kursen. Kan vara en annan dag också, ta mig inte på orden, för jag har för många examinationer nästa vecka. Men någon dag nästa vecka så är det examination, så det kommer ju komma upp möjligheten att boka. Och det är en vanlig muntlig examination. Fokus på den kommer att vara på, det kanske inte blir så mycket på essäbitarna i den, utan man kan säga mer från API och framåt. Även om, för det här essäämnet är lite svårt att ställa muntliga, korta, koncisa frågor kring det. Precis, det blir ju specifikt kring varje ämne, och det är ju tillräckligt avklarat liksom, i uppgiften i sig. Ja. Så fokus blir nog på API och framåt på den examinationen. Men annars är det en ganska klassisk examination som jag har varit med om många gånger, den muntliga. Så att se till att läsa på lite på teorin där också. Vi får se hur det blir med om jag kommer att kunna examinera samtliga eller om jag tar hjälp av Anton, och sen har vi ett rättningsprotokoll som vi går igenom tillsammans. Det kan bli så också. Vi får se lite hur vi gör. Och det är egentligen det som är kvar i den här kursen. Det finns lite gästföreläsningar. Jag skickade ut om den här TETO-föreläsningen om Headless CMS med Peter Sunna och Niklas Emevi igår, som jag hoppas att ni kikade lite på. Finns det är lite intressant, nu såg inte du den, Martin. Men det är rätt spännande. Det går ju mot, det jag tog med mig där var att det handlar om det här med att gå ifrån klassiska content management systems till de här som man kallar headless systems, där inte det är en plattform. Tidigare har man tittat på det här som en plattform, att man har CMS-et som en plattform och allt ska in i CMS-et. Mm. Det man ser nu, det är snarare att man bryter upp det här, man delar upp det, man har liksom olika moduler som kan vara helt fristående. Får man tog exemplet med att titta på hur man jobbar idag. Man har inte en stor plattform man sitter och jobbar i, utan man har Slack, man har olika liksom, verktyg och sådär, och att man ser den dragningen även i content management system. Och då, jag tycker det är lite spännande, eftersom vi imorgon är det en konferens om lärplattformar och sådär. Mm. Och lärplattformarna är min, som jag ser, eller vad jag liksom har noterat kring lärplattformar, är att de ofta de ligger 10 år efter hela tiden mot hur det ser ut på innehållssidan då. Mm. Och jag misstänker att det här, före brukar svänga tillbaka sen. Ja, det kan centralisering, decentralisering. Ja, precis, så att man kan hamna rätt. Det här precis. Men jag tycker det är lite spännande att se hur
För det här är en tanke som vi har diskuterat mycket kring lärplattformar just, att decentralisera dem ut med liksom, låt YouTube leverera innehållet som vi gör här, Slack för någonting, urkund för att skicka in, alltså, man använder de verktyg som är bäst för det aktuella problemet istället för att man har en stor lärplattform som sorterar allt. Och det ska bli spännande att se om vi kommer att se lärplattformarna nu börja ta efter även den vägen då. Men med en headless, jag antar att det finns någon typ av koordinerande, centraliserande del som ändå kopplar ihop det. Eller har man lyckats hitta ett sätt där man kan decentralisera? Innehållet är väl det som ligger i centrum, så det har man liksom bakom ett API. Men sen frontdelar och att även göra plugin och sådär är en helt annan tanke som jag förstod. Men det kommer ut en inspelning på den där. Jag ska publicera den i kursens Slack-kanal. Så ni som missar kan kika på den. Jag kan väl tycka att det var den första delen som Peter Sunna höll som var väldigt intressant. Niklas del var intressant också, men den var väldigt specifik till Contentful och som är det headless CMS som de eller börjar titta på då, på Teton. Men det kändes som ett riktigt liksom, skifte till något nytt och inte något tjejsens nya kläder. Nej, det kändes ändå som att... Och det här är något skifte som... Jag är inte så insatt i CMS-världen, men det känns som det är ett skifte som har pågått de senaste kanske 3-4 åren. Ja. Sådär, så att de har nog kommit ganska långt. Men det går lite utanför det här. Men vi får se om jag hinner klämma in någon annan gästföreläsning eller om det kommer här senare eller hur vi gör. Det är coronatider också och ta hit gästföreläsare och studenter kanske inte är på plats och sådär, så det är lite svårt, så det är nästan bättre att köra det webbaserat. Då ska vi gå in på essäerna. Yes. Och en bra intro kan ju vara också att veta att du kommer vara den som är kursansvarig för självständiga arbeten som börjar om 2 veckor. Om 2 veckor, precis. Så jag tänkte säga lite grann om, alltså essän är ju en friare form att skriva med mer utrymme för tyckande, spekulation och sådär, att man medvetet då försöker kanske spetsa till sin frågeställning lite grann. Men annars så har det ju samma egenskaper och process som annat vetenskapligt skrivande. Så att det är ju en tanke att det ska vara en förberedelse också för den individuella uppgiften. Men jag tänkte börja med att gå igenom några saker som då är särskilt viktigt vid vetenskapligt skrivande allmänt och som då blir särskilt viktiga med de lite skärpta krav som finns när man går in på individuellt arbete jämfört med essän. Så jag tänkte inte fördjupa mig jättemycket i de här, utan det kommer ju komma mer om det i den kursen. Men ändå gå igenom några saker så att nu när ni har essän någorlunda färsk i minnet, ni har fått min feedback och bedömning på era essäer. Och då är det ganska mycket sådana här ämnen som jag har tagit upp då och pekat på. Och i utskicken också med bedömningskommentarerna så fanns det lite kommentarer åt det hållet också. En lite halv ursäkt att om ni tycker att jag är lite petig med vissa saker, så är det också för att förbereda inför då det här individuella arbetet. Frågeställningen, om vi börjar med den. Det är kanske det allra viktigaste, både med en essä och med ett vetenskapligt arbete. Att man är tydlig med vad man vill undersöka, att den är uttryckt på ett tydligt och fokuserat sätt. Och allra viktigaste och förvånansvärt svårt att få till är att det faktiskt går att besvara. Och metodiken sen, hur man går tillväga att besvara den, det är också viktigt då för att avgöra om man verkligen kommer fram till något svar. Men formuleringen är lika viktig, att man formulerar den på ett sätt så att det faktiskt går att besvara. Så att det inte är en alltför öppen fråga, utan att det finns en tydlig riktning på frågeställning helt enkelt. Så absolut inte lätt. Kan tyckas att det borde vara lätt, men det är absolut inte det. Och det brukar också vara en sån sak som man bör titta på. När man är färdig med allting, man har skrivit allting, så går man in och funderar på, är det verkligen den här frågeställningen som man har underlag till? Är det den som är besvarat? Det är ganska vanligt att man får en sorts glidning under det, att man jobbar med arbetet. Och förhoppningsvis är det inte att det är en helt annan frågeställning som besvarar, men att det finns alltid anledning att gå tillbaka till frågeställningen och kanske justera hur man har formulerat den, ändra inriktningen lite grann. För det svar man har, det är ju underbyggt av det man har gjort också. Mm. Så det går inte att ändra på. Men frågeställningen går att justera. Och jag tycker det är viktigt, för att
ni kommer att märka, för jag tror du kör samma upplägg som vi har gjort i den här kursen, att det är en ganska vattenfallsmodell approach i själva kurserna, så att man börjar med frågeställningen och går vidare till metoden, resultatet och så vidare. Men man ska inte luras och tro då att man måste jobba, att man aldrig får titta tillbaka, utan att det faktiskt, även när ni skriver metoden, så handlar det om att gå tillbaks och jobba, eller liksom jobba iterativt på något sätt. Tillbaka, titta, gör om. Av precis samma anledningar som man vill jobba agilt med utvecklingsprojekt, så finns det minst lika stor anledning att jobba med det i de här sammanhangen. Och av samma anledning som man ändå har en viss progression i alla typer av projekt. Det finns vissa saker man behöver göra mer i början av projektet, mer i mitten, mer i slutet. Så det finns ju en naturlig progression där på samma sätt som det finns i utvecklingsprojekt. Men absolut att man kan hoppa tillbaka lite fram och tillbaka. Man kan jobba med parallella spår samtidigt. Och det är inget av det som jag gjort tidigare som är skrivet i sten. Utan det man ska se till är att i slutändan när man är färdig att allting hänger ihop. Att det finns en tydlig röd tråd. Och den börjar i frågeställningen och slutar i slutsatserna. Så jag återkommer till den röda tråden allra sist då. Men frågeställningen är verkligen fundamentalt viktig. Och i början så är det viktigt att man försöker formulera en frågeställning så tydligt som möjligt. För då sätter den inriktningen på hela projektet. Så det är dess syfte i början. Så man måste vara noggrann med den där. Men sen viktigt då att man omformulerar den också på slutet. För att kolla att var det verkligen det här jag svarar på. Är det det här jag har underlag och belägg att kunna besvara. Och att man då justerar frågeställningen i slutändan. Och det är inget problem med det. Utan det är någonting alla bör fundera över och ofta göra då i slutet. Sen har fokus och avgränsningar, vad som ingår och vad som inte ingår, att det är viktigt att vara tydlig där, och det gäller ju både för essän och vetenskapligt arbete. Men som för alla de här punkterna så skärper man till den individuella arbetet, den blir extra viktig och relevant. Så både då att man beskriver liksom positivt, det här vill jag titta på, det här är vad jag är intresserad av. Och det kommer ju också reflekteras i frågeställningen. Men sen att man negativt definierar genom att skriva vad som inte finns med. Och där behöver man inte skriva allt som inte finns med, då skulle det bli en oändlig uppsats. Men det som ändå känns, som läsaren kan anta att det här känns ju relevant, varför man inte med det. Att man beskriver och motiverar varför man tar bort det. Det är också en sån sak som man skriver i början för att sätta inriktningen, justera sen efterhand och definitivt i slutet, så att man beskriver vad den verkliga avgränsningen, det verkliga fokuset blev. Sen har vi källor, och det är alla typer av underlag som man använder för att beskriva bakgrund, för att kanske beskriva någon teori eller något som någon annan har gjort, antingen något praktiskt eller något forskningsbaserat. Att man väljer ut dem så att de är relevanta för det område man tittar på, för den frågeställning man försöker besvara. Inte att man tittar brett och tar upp massa olika saker som med lite perifer meningsfullhet kring det här, utan man är noga och väljer ut det som är tillhör det fokus som man har valt. Och sen är det viktigt att de är trovärdiga. Att det som de påstår eller säger är sant och trovärdigt på något sätt, och då brukar man mest begränsar sig då till vetenskapliga källor av olika slag. Men inte nödvändigtvis. Det kan finnas andra källor, kanske mer praktiskt inriktade. Kanske till och med någon debattartikel liknande som är relevanta i sammanhanget. Utan det får man bedöma från fall till fall vad som är relevant. Så att, det brukar vara någonting som man är kanske lite rädd för. Att man får inte ta med någonting, man får inte nämna någonting ens som inte är från en vetenskaplig journal. Men det kan vara meningsfullt till exempel en beskrivning av problemområdet eller problemställningen. Att faktiskt referera till ett blogginlägg eller en debattartikel i en dagstidning eller liknande. Beskriva samhällsklimatet. Eller så. Exakt. Kan, ja. Men att man är tydlig med vad det är för typ av källa. Mm. Och då beskriver den och bedömer den och resonerar kring den utifrån dess trovärdighet och dess typ av presentation av det som framförs. Och när vi kommer till självständiga arbetet där, så har vi en inspelning också med Johanna från, som är vår kontaktbibliotekarie, så det finns information om hur ni bedömer vetenskapliga skrifter där då, som ni får titta på i samband med. Så fokus ska ju vara på sånt där, när man har en vetenskaplig trovärdighet, men
Det brukar ändå vara att man blir lite onödigt rädd för att använda andra källor som känns relevanta, men det är viktigt att de beskriver dem utifrån ska vi säga, sin bakgrund och sin informationskraft. Och när man då använder de här källorna, att man ser till att de är korrekt representerade, att man är tydlig med vem som säger vad. Och speciellt då man använder det för att underbygga ett eget resonemang, att man är tydlig med att det här har de sagt, det här är mitt resonemang eller min slutsats, min tolkning av det här. Så det handlar bara om att vara tydlig, och att använda källor är att man vill bygga upp en bild av hur bakgrunden ser ut, vad andra har gjort forskningsmässigt kring det här, för att man då ska kunna bygga vidare på deras fundament och komma vidare i sin egna resonemang, egen bidrag till det här eller presentation av det som man tittar då på. Och för läsare är det jätteviktigt att kunna avgöra att det här är något som någon annan har sagt, det här är min tolkning eller spekulation eller vidare bearbetning av det här materialet. Så var noga med sättet som man refererar, och där finns ju då en formalia kopplat till det också, hur man ska referera, man följer en referensmodell. Men grundintentionen, anledningen till att man är så noggrann kring det här, är att man ska då kunna gå tillbaka till källan, kolla originalet, kolla om man har tolkat det rätt, om det är korrekt. Och att det är en viktig del då att bygga upp liksom ett legoslott där man kan bygga vidare på det som andra gjort tidigare och där man har någorlunda stabil grund. Mm. Det finns ingen forskning som är absolut sann, men den är mer trovärdig än det som inte är vetenskapligt uttryckt och utfört. Syftningen, det är ju en del av det vi pratade om med källor, att vem säger vad, vem påstår vad, och att man gör tydlig åtskillnad när man hänvisar till källor och när man tolkar källor eller går vidare i egna resonemang utifrån en sådan källa. Sen har vi den språkliga precisionen, att man är noggrann i hur man uttrycker sig, man är noggrann med definitioner. Det kan också höra till frågeställning och avgränsningar, att man är tydlig och noggrann där. Men även allmänt i språket, att man ser till att man är noggrann i sättet man uttrycker sig, tydlig, exakt, logiska resonemang och logiska progressioner. Sen måste man ju givetvis basera det man säger också innehållsmässigt på källor och resonemang. Men det finns en hel del i den språkliga precisionen som avgör då att man kan följa de här resonemangen som finns. Och att man, är det ett resonemang där man försöker komma fram till någon typ av slutsats baserat på ett par olika bevis som man kanske har framfört eller någon typ av underlag, då ska man kunna avgöra liksom den logiska progressionen där är meningsfull och trovärdig. Så det är också en jätteviktig del att man är väldigt noggrann med hur man uttrycker sig. Och var inte rädda att ta hjälp där. Vi har både på campus och distans så har man tillgång till språkverkstan på biblioteket. Om man upplever att man har svårt med att få fram sitt budskap eller skriva rent allmänt, rent mekaniskt skriva, alltså vi pratar stavfel, syftningsfel, alltså den typen av mer mekaniska fel, se till att ta hjälp, se till att få hjälp att läsa igenom de här, för det är jättesvårt att ge någon form av feedback på en text som är illa skriven rent språkligt. Då faller liksom syftet med texten bort och man får fokusera sig på texten, så ta hjälp. Jag kan säga, om man jämför olika typer av fel då, så stavfel och sådana saker, de brukar inte förändra förståelsen så mycket. De kan ändra sättet som man ser på ett arbete, att det är lätt att det känns lite hafsigt och slarvigt. Jag brukar inte lägga så stor vikt vid stavfel, och det är ganska lätt att fixa till sådana saker. Men när det gäller den färdiga produkten, då ska den vara slipad. Då ska man se till att man har fixat sådana saker, liksom utnyttja verktyg som finns i ordbehandlare, låta någon annan läsa igenom texten. Det finns många sätt att lösa det ganska enkelt. Men när det gäller syftningsfel eller när det gäller bristande språklig precision, då förstår man helt enkelt vad man menar. Det finns liksom en tvetydighet i texten. Och det är ju inte bra i något sammanhang, men det är särskilt viktigt då när man ska skriva vetenskapligt. För då är man helt enkelt inte tydlig med sitt budskap, och det måste man vara. Och med den här typen av text så ska man vara lite övertydlig med sitt budskap. Men man ser ju samma typ av språkliga precision när journalister och skribenter och författare
skriver. Mm. Det finns liksom inga genvägar, utan för att det ska vara en kvalitativ text så måste man vara språkligt exakt. Mm. Hur tycker du, om vi ska knyta an lite, om vi tar allmänt, hur har det sett ut med Särna, tycker du? Ja, med Särna så tycker jag att det har varit en bra nivå på det. Samtidigt som att det finns saker som man behöver förbättra. Men att det är, om vi ska säga en förväntad nivå innan man har skrivit ett vetenskapligt arbete och verkligen jobbat med de här typerna av problem då kopplat till språklig precision, så tycker jag att nivån är bra, så utgångspunkten ser bra ut. Men så gott som samtliga har ju fått kommentarer från mig när det gäller att det finns tveksamheter, tvetydigheter, saker som inte är så exakta som det skulle kunna vara även i SN. Men det är som sagt förväntat, och SN är ett lite friare skrivformat. Men jag tycker definitivt att det ser lovande ut, att det är en bra språklig nivå och att det finns en förståelse för varför man behöver uttrycka sig exakt. Och det kanske finns liksom en inbyggd förståelse när man jobbar med programmering där man är tvungen att uttrycka sig superexakt i sin programkod. För annars så har vi en väldigt inflexibel mottagare i form av kompilator eller interpreter eller liknande. Lite av det tankesättet kan man faktiskt ta med sig. Att man ska skriva på ett sätt då där mottagaren inte ska behöva göra antaganden eller en egen tolkning av det man skriver. De ska gärna få inspireras till egna tankar och liksom fundera på vad budskapet är. Men det ska inte finnas en tveksamhet om vad ni menar med er text. Så att det är målsättningen. Och det är absolut inte lätt, för då man blir gärna hemmablind på sitt eget arbete igen. Det blir man ju med utvecklingsarbete också. Och då behöver man ta hjälp av någon extern person. Men det finns faktiskt en hel del man kan göra också, att medvetet försöka sätta sig in i läsarens perspektiv. Liksom. Hur förklarar jag det här för läsaren så att de förstår, har de all information de behöver, är tillräckligt tydlig. Och det är svårt att så här, outsourca den tolkningen helt och hållet till att någon textgranskar ens text. Utan det här behöver man skifta lite perspektiv då och tänka på, vem skriver det här för? Är det här förståeligt för dem? Strukturen, att man ser till att den är genomtänkt, konsekvent utförd, konventionell skrivet där, och det finns helt enkelt lite rubrikmallar som är vanliga att man använder, och fördelen med det är att läsaren känner igen strukturen. Det förenklar för läsaren att känna igen den här strukturen, förstå liksom uppbyggnaden, förstå vad man kan hitta för typer av innehåll i olika stycken i ett sånt här arbete. Så det finns jag skulle säga så här, man kan alltid välja att frångå den konventionella strukturen om det finns en anledning. Men finns det ingen anledning så bör man följa den, för då underlättar man för läsaren och hela det vetenskapliga samfundet att förstå strukturen kopplat till det här. Också att man ser till att den är förståelig för läsaren. Och använder man konventionell struktur så har man lite gratis där. Men också att man kan ha lite korta stycken här och där. Man kan beskriva inledning, hur man har tänkt sig att progressionen ska vara. Så att när läsaren kommer till ett nytt stycke, innehållet ska ju vara en överraskning, annars hade man inte behövt läsa det. Men att det dyker upp den typen av innehåll ska inte vara en överraskning. Så att man fattar progressionen. Och är den kanske svår att förstå, fundera, kan man göra om det så att det blir lättare att förstå utan att man ska beskriva den. Men också att man kan ha en liten beskrivning. Det här kommer jag ta upp i den här ordningen och motivera till varför man är strukturerad på det sättet. Så att man hjälper läsaren. Så det handlar ju också om att försöka skifta perspektiv, sätta sig in i läsarens perspektiv, hjälpa dem att förstå struktur och innehåll, budskap allmänt. Motsvarande vad vi gör i programutveckling med att vi har katalogstrukturer, filer, filnamnskonventioner, att vi försöker liksom... Precis. Så fort det är någon annan som ska förstå det vi gör, sätta sig in i deras perspektiv och hjälpa dem att förstå. Och där kan vi givetvis utnyttja någon annan som tittar på det man har skrivit. Titta på strukturen. Är det någonting som är oklart så får man tips om att man kan justera någonting eller kanske lägga till någon beskrivande text. Faktainformation och data. Att det som man lägger till på olika sätt. I SN så hade ni ju research av olika slag. I ett vetenskapligt arbete så kan det också vara empiri, alltså någon typ av datainsamling, någon typ av metodik som man utför för att samla in nya data. Allt sånt där
blir ju till en del av underlaget som man använder för att resonera kring frågeställningen och sen i slutändan komma fram till någon typ av slutsats. Så att man använder det för att ge bakgrund, underlag, beskriva vad andra har gjort som är relevant för ens eget arbete, tillföra nya egna data och i syfte då någon typ av bevisföring, att man vill komma fram till någon typ av ny kunskap baserad på gammal kunskap och möjligtvis ny data också. Sen har vi analys, resonemang, spekulation och slutsats. Att man behöver ha underbyggda resonemang. Att man hänvisar till relevant tidigare forskning, relevant tidigare fakta, nya data. Att man har en logisk och språklig progression. Att man liksom kommer vidare, man bygger upp ett underlag, man lägger till nya saker, man resonerar kring det. Så att man kommer framåt i sitt resonemang. Och sen att man har relevanta och trovärdiga slutsatser. Och sen har jag särskilt valt ut de två viktigaste delarna då i ett vetenskapligt arbete. Validitet och trovärdighet och den röda tråden. Och validiteten, det handlar om att utifrån den frågeställning man har valt, att det som en undersökning verkligen har någon bäring på det man vill undersöka. Och det innebär att man ska ha ett meningsfullt och relevant innehåll och rätt typ av metodik som har förmåga att kunna besvara den här frågeställningen. Och sen trovärdigheten via källor, tidigare forskning, andra typer av källor som bygger upp då ett fundament, en bild av vad tidigare gjort då, som ger möjlighet att kunna besvara den här frågeställningen, kanske då med nya data. Och resonemang via empiri och analys, möjligtvis då nya data som man tillför, men också att sätta det i relation till vad andra har gjort tidigare, kanske något teoretiskt ramverk också. Och målet är då att få validitet och trovärdighet, det vill säga att det är både meningsfullt och trovärdigt, genom att man har fokuserade, och då är det fokus på frågeställningen, att man inte irrar ifrån den och beskriver saker som kanske relaterar till frågeställningen men som är lite vid sidan av, utan man ser till att det är fokuserat. Och sen att det är underbyggt, att man har på fötterna för att kunna ge de slutsatserna som man framför. Och den röda tråden är egentligen ett annat sätt att beskriva samma sak. Och det är en tydlighet i uppsatsen. Där man börjar med frågeställningen, så sätter inriktningen på uppsatsen. Och igen, bara för att vara tydlig där, vi använder frågeställningen i början av uppsatsarbetet för att sätta in siktet på ungefär där vi vill hamna. Men vi justerar frågeställningen i slutändan när vi vet var vi hamnade, vad vi faktiskt har belägg att kunna säga någonting om. Så det är den slutgiltiga frågeställningen som jag syftar på här. Så från den frågeställningen i det skrivna dokumentet, att man beskriver bakgrunden, problemställning, problemområdet, tidigare forskning, teori, empiri, om man har samlat in ny data, hur man analyserat den. Man resonerar både kring det som tidigare gjort, på vilket sätt är relevant för det här sammanhanget, och det man själv har tillfört och hur de två sakerna hänger ihop. Och sen diskuterar, och där finns det lite utrymme då för spekulation också. Man ska försöka få ihop en bild av det här, förklara vad det egentligen innebär och betyder. Och då i slutet så sammanfattar man för att komma fram till en slutsats. Och den här slutsatsen då ska man försöka adressera den här frågeställningen. Ska verkligen ha fokus på den. Och också då i slutändan besvara frågeställningen. Så den här röda tråden från frågeställning till ett svar på frågeställningen. Det är det man ska eftersträva. Bra, då har du redan introducerat exjobbet. Precis, det är en introduktion, ungefär det jag kommer säga i början av kursen då till exjobbet också. Men jag tycker det är viktigt att understryka de här sakerna nu när ni har en relativt stor skrivuppgift under bältet och har fått kommentarer på den och reflektera kring det. Att det förbereder liksom i tanken på det här, så att det hinner sätta sig lite grann innan du kommer till den kursen. Jag kom på en grej här jag var tvungen att hantera samtidigt. Det blir lite multitasking här. Men om vi bara tittar på essäerna här. Mm. Du har ju redan sagt lite rent allmänt. Mm. Men om man ska ge något helhetsbedömning, nu har ju alla fått sina individuella. Vi kommer inte gå in på var och en av rapporterna nu. Mm. Men rent allmänt. Mm. Formmässigt då beskrev jag ju tidigare då att det såg lovande ut. Men det finns saker som alla behöver förbättra. Speciellt när det gäller precisionen i sättet man uttrycker sig. Men det är förväntat att
när man inte har skrivit ett vetenskapligt arbete så behöver man lära sig lite mer om vad det handlar om och öva lite mer på det. Så att utifrån det så tyckte jag att den nivån var bra. Innehållsmässigt så tyckte jag också att det var en hög nivå på det. Att det var intressant att läsa om era områden. En del har fått en del kommentarer på några faktafel eller några feltolkningar av vissa källor. Men det är undantagen. Jag tycker de flesta har representerat sina källor på ett bra sätt. Och också behållit ett rimligt, tydligt fokus på sin uppgift. Men där finns det också anledning att fundera på att hur man kan hålla sig ännu mer fokuserad på spåret. Både för essäskrivandet och i synnerhet då i individuellt arbete. Att man kan öka den fokuseringen och undvika att irra lite från ämnet. Men när det gäller budskapet så som sagt så tyckte jag det var intressant att läsa. Intressanta tolkningar, intressanta slutsatser. Val av ämnen var väl det som jag tyckte var allra bäst kring det här. Att alla har valt ett meningsfullt ämne där man inte tittat för brett utan hittat någon nyans eller någon fokuspunkt inom sitt ämne så att intressant. Kanske då att man irrat lite bort ifrån den, att man hamnat någon annanstans än det som kanske rubriken beskriver. Men inte allt för långt. Så jag tycker även där att det var verkligen en positiv upplevelse och det märks att alla haft liksom en förståelse och ett intresse för de här frågeställningarna innan de börjat skriva som man sen har fördjupat. Man kan nog skönja att det finns kanske lite förutfattade meningar som ligger kvar där som man kanske inte riktigt motverkat med källor och inläsning riktigt så mycket som man skulle, men använt sen tycker jag även kring det att det har varit en väldigt bra nivå på det. Så intressant att läsa och både till formen och innehållet. Och du har ju identifierat nu egentligen tre olika huvudområden kan man säga. Ja, huvudområdena är ju de som var de tre områdena som ni fick välja att skriva kring. Men medan jag har hållit på och granskat era rapporter så har jag gjort lite noteringar kring olika frågeställningar eller intresseområden. Och sen har sammanställt det då i en liten PowerPoint här med rubriker kring saker som ni har tagit upp. Så det är tanken nu att vi diskuterar lite kring de här för att både då att ni på det sättet får reda lite mer om vad de andra har skrivit om och kommit fram till. Men också kanske fördjupa en del resonemang kring områden där det faktiskt var lite faktafel och kanske där man skulle känna på ett lite mer djup i analysen. Och kanske också att få ihop helheten på det här sättet. Så får vi se om vi lyckas med det, se var vi hamnar. Ja, precis. Se hur mycket tid på oss. Nu pajar jag din hela grafiska, du såg jag satt här och flyttade om. Ja, okay. Bara för att vi ska få plats i bild också. Okay, du är inte så rutinerad på det nu, du kommer märka att det där området här, det är så här. Precis, där lägger man aldrig någonting. Ja. Ja, precis. Webben, står det i bakgrunden där? Så det var väl, ska vi se, om man tittar på hur många som valde de olika områdena så var det nog flest på webben. Och sen ungefär lika många på AI, lite färre på blockchain. Mm. Och det är kanske inte förvånande att AI är ju ett hett område som verkligen håller på att omvandla samhället, webben och allt som vi känner till. Och webben är ju såklart relevant då när man läser webbprogrammeringsprogrammet. Vad ska vi börja? Jag tänkte att du får välja, Johan, vad tycker du? Jag har inte läst de här nu ska jag säga, för jag sitter ju med API-erna för fullt. Filterbubblor, Echo Chambers är väl intressant. Det har ju varit intressant i ganska många år. Hela liksom, och kanske är extra intressant inför, ja, men som samhällsdebatten är. Alla som är på Facebook eller Twitter upplever ju det här, misstänker jag, på ett eller annat sätt. Det har blivit kanske lite förvånande att det har blivit så pass aktuellt och stort diskussionsområde först när politisk påverkan kom i spel. Där då man har haft kommersiell påverkan under många år. Men det verkar fortfarande ganska okontroversiellt trots att man har alla de här
lite halvt olagliga aktiviteterna som har att göra med att extrahera alla möjliga typer av data från aktiviteter på webben, men även på annat håll. Mm. I USA så har man en väldigt svag integritetslagstiftning som i princip tillåter att man kan samla vilken typ av data som helst och göra den identifierbar. Och det finns flera stora företag som också gör det och sen säljer vidare data till exempel Facebook. De är ganska tysta om det, men de köper in ganska mycket data från företag som Axiom till exempel för att få en ännu bredare och djupare och tydligare bild av vilka användarna är på Facebook, för att då kunna erbjuda sina annonsörer ännu bättre möjlighet till specifik targeting för att hitta de grupperna som man vill påverka med sina budskap. Och det är ju hela deras affärsmodell. Det är det de tjänar pengar på, att kunna visa annonser som ger en klicksäkerhet då i målgrupp. Men när det handlar om att liksom sälja prylar på nätet eller kanske lite mer tveksamt när det är reklam kring spel, droger, vapen och sådana saker med andra samhälleliga konsekvenser, men ändå ganska low-key debatt kopplat till det. Men sen kom då den här Cambridge Analytica-skandalen och det uppdagades då att möjligheten då till politisk påverkan, att Facebook erbjuder ju det ultimata verktyget för att kunna rikta den här typen av annonser mot specifika grupper, och så som jag gjorde i det fallet, någon typ av svaga grupper kanske man kan säga, grupper som går att påverka och manipuleras med osanna budskap. Och det är väl också en frågeställning här, liksom, ska man ha erbjuda den här väldigt träffsäkra targeting-mekanismen till vem som helst att välja att göra vad man vill göra med den. Och sen samtidigt man säger då från Facebooks sida att man inte granskar sanningsinnehållet i politiska annonser, medan man gör det för kommersiella annonser. Det är ju klart att det blir sprängstoff kopplat till det. Sen finns det ju lite som relaterade begrepp då, i filterbubblor och echo chambers och fake news, som känns som att de cirklar kring samma frågeställning. Men det här är väl ett bra exempel då på där flera har haft lite svårt att särskilja de olika delarna. Liksom vad är vad och hur påverkar det lite mer exakt? Så att man beskriver dem som en sorts samling av företeelser som ger samma typ av resultat. Vilket inte riktigt är. De finns definitivt kopplingar mellan dem, men att varje begrepp är separat och har sin egen påverkan. Och även om det finns, ska vi säga, illasinnade aktörer som utnyttjar alla de olika delarna för att manipulera, så är de ändå separata. Och det är viktigt då när man beskriver de här att man är tydlig med vad varje enskild del gör. Så vi kanske ska ta lite grann kring det. Ja, jag tycker alltså fake news tycker jag är spännande. För det är ett sånt här som jag känner att jag har tappat greppet på begreppet på något sätt. Alltså, jag vet egentligen inte längre vad fake news betyder. Nej. Alltså i sin enklaste form, fake news, det är en felaktig nyhet. Det är en uppenbart fel. Alltså så. Mm. Ja, absolut. Det kan man ju tänka sig. Mm. Men samtidigt så fick man bilden av att en fake news, ett tag i alla fall, eller när det introducerades, var det här. De här, alltså fake news som egentligen är väldigt korrekt underbyggda nyheter men inte passar mottagaren. Mm. Att det är det som var fake news. Alltså, ja, förstår du vad jag menar? Alltså att det är egentligen en totalt korrekt nyhet, men eller korrekt underbyggd fakta, fast man väljer att labla den som fake news och därmed försöka underskjuta den på det sättet. Ja. Jag vet liksom inte riktigt var man står idag, utan det beror kanske vem som använder det också. Jag vet inte. Jag tror en viktig del av definitionen där, och det finns många olika varianter på definitionen, men det man brukar återkomma till, och som jag tycker är en väldigt viktig poäng i sammanhanget, är intentionen bakom. Att det finns ju många saker som är osanna, icke underbyggda, felaktiga på olika sätt. Men fake news är där den som publicerar och distribuerar det här vet om att det är felaktigt. Mm. Så att man medvetet försöker vilseleda någon med den här informationen. Mm. Så det är en form av
propaganda i politiska sammanhang. Och propaganda kan ju vara baserad på sanning, fast den är vinklad. Man vill påverka åsikter. I det här fallet så är den medvetet felaktig. Man vet om att den är felaktig och man sprider den då med full insikt om att man sprider en osanning. För att man vill på något sätt ändra en åsikt eller åstadkomma någonting. Där finns det också, fake news kan ju vara kommersiella grunder, att man sprider falska nyheter om en produkt till exempel, för att man vill sälja en smartklocka som egentligen inte alls är som den produkten man presenterar. Och jag tycker man kan lägga till sådana saker som fejkade recensioner också. Det är en liknande art av felaktigheter. För där har vi också den här intentionen. Man vet om att det är felaktigt, men man sprider den ändå för att man har någon dold agenda kopplat till det. Okay. Sen har vi det som du beskrev då som liksom Donald Trumps version. Ja, precis. Du är här med förvirrande. Där han beskriver allt som han inte håller med om som fake news då. Och det är ett sätt för dem att, alltså på samma sätt som förtryckta grupper kan liksom plocka upp någonting som från början var en nedsättande term och göra det till sin egen för att ta tillbaka makten. Det är ett sätt då som någon i det här fallet då gör med samma typer av dåliga intentioner som de som producerar fake news. Han tar begreppet fake news och försöker göra det till någonting annat än vad det egentligen är. Och det här är ju en stolt tradition inom politik, att man försöker fånga upp begrepp av det här slaget och att man försöker liksom ändra på ska vi säga, tonen i begreppet och tolkningen i begreppet för att då slå tillbaka mot de som i det här fallet då står upp för det sanna och korrekta. Så att det är en strid faktiskt mellan ska vi säga, propaganda å ena sidan och att den tillåts vara direkt felaktig, osann. Mot då att man vill tro att det finns någon typ av sanning, fakta. Och då har man ju, det som gör situationen mer svårhanterlig är ju att det finns, ska man hårdra det så kan man ju säga att det finns liksom inga absoluta sanningar som gäller nu och för alltid. Det finns ju några undantag inom matematiska sammanhang sådär. Men det finns definitivt en skillnad på det som är fakta och det som är åsikt. Man kan inte bara säga att jag tycker så. Du kan komma med hur mycket fakta du vill. Det här är min åsikt. Det finns liksom en hel metodik och historik kring hur man kan underbygga åsikter och faktiskt värdera dem om de är mer eller mindre sanna. Så sen att man skulle kunna säga att det finns ingen absolut nivå när någonting är sant nu och för alltid. Och det är ju hela kärnan i den vetenskapliga processen. Att när man framför någonting som är underbyggt, man har tittat på vad andra har gjort, man har lagt till egen data, man har tolkat det, allting är rimligt utfört. Den slutsats man kommer fram till, eller formel eller någonting, den räknar man med att den kommer ersättas av någonting annat som ger en djupare insikt eller förbättrad eller annorlunda insikt. Det är den vetenskapliga processens syfte och mening. En sanning vetenskapligt som är likadan efter 50 år, den är antagligen inte vetenskaplig. Då har man inte utsatt den för den prövning som behöver ske. Utan det sker alltid en utveckling av vad som är det närmaste vi kommer sanningen. Men det finns ändå en jättetydlig gräns mellan det som är ren spekulation, ren åsikt och det som är en underbyggd åsikt som är baserad på saker som går att se, saker som går att mäta, saker som har hänt. Så det är den uppfattningen då som man försöker luckra upp med den här typen av uttryck. Fake news, du ljuger, ja det här är min åsikt. Åsikten är lika viktig som fakta liknande. Och det är det jag kan tycka att man ibland känner i debatter också. Att man försöker smutskasta processen att validera det som vi har som fakta idag. Alltså att man ser det här är vad vi vet, det är det här forskningen visar. Och sen har vi andra forskare som försöker skjuta på det, precis som det ska göras. Ja. Men då tittar man bara på de här forskarna. Och så ser man, titta, jo men titta här, de här
forskarna de säger att det är inte säkert att det där stämmer, så då stämmer det inte. Men, så det är viktigt att vara medveten om det du säger, att det är liksom processen på något sätt. Och att det är en naturlig del av forskningen också, att det är ett område som är liksom under utveckling, man håller på att utforska någonting, och så ska alla områden vara. Sen finns det olika nivå av hur pass mycket upp i luften kommit, man också, är i ett ämne, och det går också i perioder att man har lite mer stabil normal science, som man heter. Sen händer någonting som ändrar allas uppfattningar, och sen så får man en period av lite kaos. Men sen så jobbar alla med den här metodiken, och det gör att man närmar sig sanningen, och sen så stabiliserar sig. Och de här typen av perioder då mellan normalforskning och kaos, det är också en naturlig del av forskningen. Och det pekar ju på att det finns den här naturliga tendensen även inom forskningssamfund som utförs av människor, trots att de har den här utbildningen av hur vetenskaplig metodik ska genomföras, så håller man tillbaka där också. Att man vill gärna ha lite stabilitet, man kanske känner att man har gått all in på att säga det här är korrekt, och sen så kommer någon annan säga, men jag har bevis på att det är på ett annat sätt. Då är det väldigt mänskligt och naturligt att man håller tillbaka lite där. Så den delen finns inom forskning också, men all metodik, alltså allt som finns kring hur man jobbar forskningsmässigt, det är för att man vet om att det finns de här tendenserna, och man försöker motverka det med alla möjliga medel, men man lyckas bara halvvägs, utan där finns också de tendenserna. Men i andra sammanhang så har man ju inte den förståelsen, och då försöker man manipulera den här processen också. Sen finns det ju en ren manipulation som sker också av forskningsbaserad data. Tittar man till exempel på medicinsk forskning, så finns det jättemycket betald forskning där företag spottar ut artiklar gjorda av forskare som borde veta bättre eller borde ha en högre moral än att de går med på det här, som producerar då resultat som är i den riktning som de vill att ska göra. Och då är det ofta korrekt forskning, resultaten är faktiskt valida, men då kanske man kör igång 10 stycken forskningsprojekt för att bevisa någonting, ofta då med någon typ av statistisk sannolikhetsbedömning, och på rent sannolikhetsmässiga grunder så kommer en av de här blir sann. Och sen så publicerar man inte de 9 andra. Och då plötsligt så får man den här biasen som finns då. Bland de källor som traditionellt sett har setts som trovärdiga. För att de har genomgått en vetenskaplig process. Och det är ett stort problem att negativa resultat. Alltså att man har en frågeställning. Jag tror att det är på det här sättet. Jag ska försöka besvara den. Det visar sig inte vara på det sättet. Den typen av negativa resultat borde publiceras precis lika mycket som de som visar, liksom, här har vi ett botemedel för förkylningar. Alla de andra som visar när man inte hade det botemedlet, de ska publiceras lika mycket. Men så sker det inte. Fake science, pratar man om det? För det är ju exakt egentligen samma problem göra. Som i fake news. Ja. Kanske inte exakt samma. För att man manipulerar system på det sättet att man publicerar i de reguljära källorna med en metodik och ett resultat som alltid är korrekt utfört. Men det man döljer är då att man, alla de här andra undersökningarna som man har gjort, de skickar man inte in för publikation. Så att det är ju en ännu mer försåtligt sätt att jobba. Man manipulerar verkligen systemet. Så det är ju fake science på det sättet att man gör det på ett medvetet sätt. Men att det är en skillnad på, ja, det blir ju ännu värre då, för att resultatet ser ju riktigt ut. Ja, med fake news så kan man ju titta på innehållet i fake news, faktagranskare, man kan kolla av och se att det inte stämmer. Det är mycket svårare att göra för att allt det där är dolt bakom liksom olika väggar. Och det här gör man ju också då i politiska sammanhang. Att det finns massa politiskt inriktade think tanks och olika grupper som också spottar ut liksom opinionsartiklar eller undersökningar där man också medvetet vrider på sanningen. Och där kan man säga att det finns en spännvidd mellan det som faktiskt är sant, men där man har samma typ av döljande av alla de andra resultaten som inte gick i rätt politisk riktning, till att man medvetet då hittar på saker. Eller att man väljer sådan information som bevisar ens egen poäng. Så en parallell som man kan dra då till det individuella arbetet är då att när man gör sin
bakgrundsteckning av sitt område, så är det viktigt att man gör noggrann inventering av allt som har skrivits och letar efter både positivt och negativt. Mm. För det är väldigt lätt att man har någon typ av föreställning eller kanske till och med en hypotes, en gissning på vilket svar man är ute efter. Och sen så letar man efter saker som bekräftar det svaret. Och i och med att vetenskaplig forskning spretar åt olika håll, det kommer finnas resultat som visar på olika saker. Det är en naturlig del av processen. Om man då bara letar efter saker som bekräftar det man redan trodde från början, då kommer man ju ge en felaktig och väldigt snedvriden bild av sitt ämnesområde. Och det här är definitivt också någonting som de flesta forskare gör sig skyldiga till. Att man har någon typ av åsikt eller föreställning eller antagande, och sen letar man efter saker som bekräftar det. Mm. Där borde man egentligen alltid se till att aktivt leta efter saker som motsäger det som man kom fram till. Sen är det inte alltid så lätt att liksom hitta sökorden som är anti det man har skrivit. Men det tillhör ändå intentionen av bakom alla forskningsmetodik och regler och rutiner. Men det är definitivt någonting som i princip alla forskare inte gör tillräckligt av. Mm. Och det är lite samma sak då som med att man inte publicerar icke-resultat eller negativa resultat. Att det känns mindre kul, spännande. Mm. Kanske mindre prestigefullt. Mm. Och att det känns lite jobbigt för ens uppfattning om sig själv, att man har gissat fel och alla sådana mänskliga faktorer då. Så igen, vetenskapliga metodiken går ut på att man ska försöka motverka alla de här mänskliga tendenserna, men man lyckas bara delvis. Mm. Men mycket längre då än med fake news och andra ämnesområden, där man ändå tillåter att det finns ett inslag mer av åsikt och värdering, och där bevisföringen, kraven på bevisföring inte är lika stark. Mm. Och det är ett problem, alltså där är det problematiskt när det kommer in, kapitalet kommer in. Och då gäller det att hitta motpolen till det. Och lyckas göra det utan massa kapital är inte lätt. Nej, alltså, men inte omöjligt heller. Mm. Jag menar, hela nätet är ju fullt av innehåll som vanliga personer har skapat. Mm. Alltså nästan alla de stora superframgångsrika plattformar som finns är ju baserat på användarproducerat material. Mm. Det finns få av de stora plattformarna idag där man producerar så mycket eget material. Mm. Det är väl i så fall som streamingtjänster, Netflix och liknande, där man producerar eget material. Men Facebook, YouTube, alla de här, så är det ju privatpersoner som bidrar med materialet. Så den otroliga kapacitet som finns att producera och att göra saker och tycka saker, den skulle ju potentiellt i alla fall kunna ha kraften att kunna vara den här motpolen mot de här kommersiella krafterna. Mm. Och som en samling så är den större och starkare än de kommersiella. Mm. Men de kommersiella är ju betydligt mer liksom riktade och målinriktade. Mm. Men jag tycker väl ändå att det finns tendenser att fler börjar bli intresserade av de här frågorna, och att det varit den här, man gick för långt då med politiska annonser, och den, man har sett så många, eller ett par exempel än så länge, man förstår hur allvarligt kan bli med den här typen av annonseringsmodeller, med den här typen av makt som en ganska liten intressegrupp kan ha, att de har den här extremt stora hävstången som har visats då i den amerikanska valen, men också tillämpats på massa andra val i mer, ska vi säga, undanskymda delar av världen. Det som Cambridge Analytica gjorde i EU-valet och amerikanska valet, det har man gjort på betydligt allvarligare sätt. Inte med riktigt samma typ av metoder och data, men på närmast olagliga, eller direkt olagliga medel i Asien och Afrika tidigare. Och det är inte Cambridge Analytica utan deras moderföretag som har gjort det. Men där de liksom framat den politiska motkandidaten i olika situationer, med utgivning eller honeypots av olika slag. Så att det är ju en bransch där man inte trovärdigheten kring deras förmåga att själv reglera sig och att
vara etiska och bete sig moraliskt, den är ganska körd i det här läget då. Men att det har lyft upp frågan så att det börjar ju liksom engagera folk, så att man kanske kan få den här stora kraften som finns i crowden att kunna motverka det här på olika sätt. Sen ska vi inte glömma bort liksom GDPR och sådana initiativ som handlar om att värna om personens rätt till sin egen data, rätt att bestämma över sin egen data. För det är ju grunden till de här målinriktade, pricksäkra annonseringsmodellerna. Om man begränsar sättet som man extraherar data och tillåts använda sån data, då finns ju inte den här extrema pricksäkerheten och möjligheten att påverka på det sättet. Så det är en reglering som sker tidigare i kedjan. Men man kommer säkert då inom EU åtminstone, där man har varit väldigt tidiga med att liksom förstå vidden och innebörden av den här dataextraheringen som de här bolagen gör. Att man också lägger det på tillämpningssidan, hur utnyttjas den data som redan har samlat in, och att man sätter restriktioner där också. Jag är lite förvånad över att det inte finns fler förbud, till exempel kring politisk annonsering eller kring extremt targeted annonsering med Facebook till exempel. Det kommer nog komma. Och då är det ju lite synd, kan man ju lugnt säga då, att GDPR har fått den här att man har bilden av GDPR som någonting som är bara lite jobbigt och onödigt och drabbar slutanvändaren. Och så har ju praxisen blivit lite grann. Men tittar man på intentionen bakom där, så är det ju någonting som kommer från folket, görs för folket och för folkets skull då. Så jag håller med om att det är en klumpig implementering och den gör inte riktigt det som man vill att den ska göra. Men det är en jätteviktig... Det är en del av en väldigt viktig drive som kommer att begränsa den här typen av aktiviteter. Som då först när det blev den politiska påverkan verkligen kommit upp till ytan och kännedom, att man tydligen då accepterar den här kommersiella påverkan mer eller mindre rakt av. Jag vet inte om vi ska, vi kanske inte hinner in på varenda, för då sitter vi ikväll. Men... Jag tror vi kan säga lite grann om filterbubblor och echo chambers. Nu pratar vi en del om fake news och definitionsmässigt liksom vad det är i sig. Sen brukar ju det användas som en del i påverkanskampanjer, så där har vi definitivt en koppling. Att många av de här riktade utskicken som finns då, liksom att man skickar ut någonting som ser ut som en nyhetsartikel som beskriver någonting, ofta som ger starka känsloyttringar. Liksom, är det sant? Det är liksom någonting ofta väldigt negativt. Länkar vidare till någon sajt som man har satt upp som bekräftar den nyheten. Och sen har man ofta liksom ett mål med andra satelliter som försöker beskriva och bekräfta det här också. Och det är en form av echo chamber. Att en definitionsmässigt en echo chamber är ju när man står och skriker i ett rum och så får man tillbaka samma svar tillbaka. Det är liksom det liknelsen som finns i sammanhanget. Men i överförd betydelse innebär det ju att man andra också förstärker, att runt omkring man omger sig ofta med folk som har liknande åsikter, liknande bakgrund och sådär. Och då får man deras eko tillbaka, kanske i modifierad form. Men att man hamnar i en miljö där man tappar perspektiv för att alla verkar säga samma sak. Men det här kan ju då manipuleras med riktad marknadsföring, och att fake news är en ingrediens i den riktade marknadsföringen, där man då försöker liksom få ge intrycket av att man omges av nyheter som alla säger samma sak. Så första gången man ser den så tycker man att det där låter ju konstigt, men här är ju en nyhet av samma slag, och jag fick en postning i min newsfeed från min kompis som kanske kommer från dem och kanske är manipulerad i sin tur, men som dyker upp. Och då får man den här sociala påverkan också. Och då förstärks den här echo chambern. Att det känns som att det här är överallt och alla säger samma sak. Och även om man är skeptisk där så påverkas man. Man kanske inte byter åsikt helt och hållet, man pushas lite i en viss riktning. Och det är ju det man visar med den här manipulationen av val. Det är ett tajt val, 1% hit eller dit som gör skillnaden. Kan man
dela upp, segmentera upp då liksom väljarna och sen rikta sig mot grupper som man identifierat som påverkningsbara. Mm. Och sen så gör man en insats där, så sprider det sig som ringar på vattnet ut till dem som är deras vänner. För det här är ju också en aspekt då av hur sociala nätverk är uppbyggda och fungerar. Och liksom hela deras killer feature. Och det gör ju att man kan med väldigt billiga och små medel peta lite där och sen så får man liksom en storm som sprider ut sig. Och även om påverkan är inte jättestark då, kan man peta några procent hit eller dit, då är det kanske det som avgör ett val. Mm. Så det är ju också en begränsning i det demokratiska systemet, att det är så lätt att manipulera. Men de här verktygen gör det då enklare. Mm. Men om vi tar det relaterade begreppet filter bubble då. En ren filterbubbla är ju vårt eget beteende. Alltså det vi söker efter, det vi publicerar på Facebook, det vi likar. Det gör att vi får se mer av samma sak. Men den är ju ändå egenskapad på något sätt. Sen kan det finnas begränsningar och bias i algoritmerna som avgör vad som vi får se mer av. Som gör att det inte riktigt är det som vi egentligen var intresserade av. Eller det som vore rimligt baserat på vår historik. Men det är ändå i sin kärna så är det någonting som vi själva påverkar. Och den är baserad på våra handlingar som vi själva har gjort. Så filterbubblan är ju privat på det sättet. Men den är ju också lätt att manipulera. Och den leder ju då till en begränsning i perspektiven. Att den begränsar det som vi får se baserat på vad vi har tittat på tidigare. Och det skapar ju också bidrag till en sorts echo chamber. Att vi hamnar i en miljö där vi tycker att våra åsikter bekräftas. Mm. Vi får se mer av samma sak. Mm. Så istället för att vi breddar våra perspektiv och får se liksom, så här tycker andra om det här. Eller helt nya områden. Så får vi en smalare och smalare vy av omvärlden. Och det är liksom allvarligt. Mm. För vi ser den här osynlig. Att vi ser ju inte hur algoritmer fungerar. Man vet inte exakt hur de här algoritmerna fungerar. Så att vi försvinner in i en värld som blir mer och mer polariserad. Så är det bara en ren filterbubbla, då är vi själva lite ansvariga för att det blir det. Om vi medvetet söker efter lite bredare saker, lite annorlunda saker, kanske tittar på bägge sidor av ett visst argument, då kommer vi också få en filterbubbla som är mindre inkrympt. Mm. Men om vi hela tiden söker efter saker som inom ett begränsat område som bekräftar våra tidigare åsikter, som tycker likadant, då kommer vi då få en smalare och smalare bubbla runt omkring oss. Och den här är ju också någonting som går att påverka. Att i och med att de som vill manipulera känner till att det finns de här filterbubblor och echo chambers som man kan förstärka dem, då går de in och petar på dem och försöker manipulera en till att i och för sig på sätt och vis genom sina handlingar skapa en filterbubbla, men man manipulerar då riktningen och innehållet i den filterbubblan. Och igen så utnyttjar man den då för att sprida över den här manipulationen till alla i vänlistan och vännerna till vännerna. Man får de här ripple-effekterna som finns där. Mm. Och det är en del av arkitekturen och sättet som webben och särskilt sociala medier fungerar som gör att man kan få den här extrema stora förstärkningen av en liten insats någonstans kan ge en väldigt stor effekt. Och i synnerhet när det gäller situationer som politiska val, när en petning lite åt det hållet eller lite åt det hållet kan göra en stor skillnad, då är det väldigt, väldigt allvarligt. För man ska inte överdriva effekten på den här manipulationen heller. Alla påverkas inte. Alla påverkas inte lika mycket. Men bara jämföra kommersiella och politiska. Av samma anledning som att de här annonseringsmodellerna är otroligt lukrativa och man tjänar väldigt mycket pengar på dem. Det räcker liksom med att få någon procent eller någon promille att köpa mer eller välja en produkt framför en annan. De behöver inte vara så effektiva. Men de blir ju mer och mer effektiva också. Mm. Så i dagsläget så är de ganska dåliga faktiskt för att påverka oss. Men de kommer bli bättre. Men i vissa situationer så är den lilla påverkan kan ge väldigt stora konsekvenser. Mm. Men just den här allvarligheten i det här ligger ju också på en högre nivå. Det ligger kanske inte direkt på det som individen
upplever, utan det kan väl till och med vara som så att individen, att jag kan uppleva det ganska skönt att vara i min filterbubbla. om man ska ta likheten med någonting som är utanför nätet, om man tittar på, som jag i alla fall upplevde, grundskola och så här, när man gick på högstadiet, då var man sammantussad med folk som det enda man hade gemensamt var att man råkade fysiskt var lokaliserat på samma område när man föddes. Det är liksom den gemensamma nämnaren. Sen tvingade att läsa en massa olika breda ämnen. Sen när man börjar kunna välja vad man vill läsa, då kan man fokusera sig. Och när man är färdig med utbildningen, då kan man fokusera sig. Precis. Jag upplevde att man gick vidare. Ja, precis. Att helt plötsligt så kanske man kanske hade något gemensamt med 10% i den här högstadieklassen. Men sen när man gick upp på gymnasiet så hade man någonting gemensamt med 50%. Och när man gick upp på universitetet så hade man i princip gemensamma liksom, intressen med alla, och det kändes som man kom närmare. Så, här. Så för individen så kan väl filterbubblan vara ganska skön. Jag kan ibland bli sådär, jag borde följa den på Facebook bara för att få det där. Men jag orkar inte. Alltså jag kommer bara bli arg. Och så, liksom. Och det är ju som nyhetskanaler i USA har ju blivit, det finns liksom Fox News på ena sidan, MSNBC på andra sidan, och att man väljer sina nyhetskällor för att de känns bättre. De tycker likadant som jag. Så det som du beskriver, liksom att man en villig avsmalning av ens perspektiv, det är absolut en naturlig process. Och om man inte tvingas till att få de här bredare upplevelserna, så kommer man in liksom i den här strutan. Och det gör ju att den är ju anpassad efter hur människor är, hur människor vill vara, hur människor naturligt utvecklas. Men den förstärker det något extremt. Men säg att algoritmerna som avgör det här skulle vara riktigt bra på att hjälpa en att komma in i den här konen. Då är den ju faktiskt positiv och då tycker jag att det är bra. Och att liksom en stor andel av de sakerna som dyker upp med newsfeed på Facebook är ju saker som är intresserade av. Jag slipper allt det här. Jag behöver inte anstränga mig för att manuellt sålla bort alla de här sakerna som inte intresserar mig, utan det gör det automatiskt för mig. Perfekt. Men algoritmerna är ju inte perfekta. Det finns bias i dem. Och sen det finns så mycket manipulation som sker i de här. Och den manipulationen är ju också ringa på vattnet. I och med att algoritmen som väljer våra nyheter, den påverkas ju av alla handlingar i nätet. Den ligger närmast oss, men den påverkas av våra vänner. Den påverkas av allmänt vad som skapar engagemang. Och jag skulle tro att den påverkas också av vad som ger annonsklick. Liksom den ekonomiska modellen. Det vore konstigt om algoritmen inte på något sätt ger företräde eller lyfter upp sådana saker som skapar engagemang, som ger fler visningar, som ger fler annonsklick. Så det är inte konstigt att den är både då att den ger en starkare avsnävning än vi kanske inser och vill. Men också att den gör det på ett sätt där externa aktörers manipulation påverkar. Men också vinstintressena för plattformen i den hemliga proprietära algoritmen som avgör vad vi får. Och det är väl det kanske som är det stora problemet där också. Att den hemliga. Alltså. Ja, jag vet inte. Nu vet ju inte exakt hur de utformar det här, men troligtvis så är det mer och mer AI som kommer in i hur de här skapas. Och ett problem med AI som vi kommer till strax då, handlar ju om att de här svarta lådorna som ofta skapas då, med maskininlärning ska nämnas. AI är inte bara maskininlärning, men det är den absolut dominerande tekniken och sättet som den ofta utförs. Så får man en svart låda där man får någonting som presterar på ett intressant sätt, men man förstår inte exakt hur det funkar. Ofta baserad på historisk data med inbyggda fördomar och bias. Men att man fattar helt enkelt inte hur det funkar. Så även om man skulle ha då en myndighet till exempel, kanske på nationell nivå, kanske överstatlig nivå, som granskar de här algoritmerna. De kan fortfarande hållas hemliga. Men att någon har gått in och tittat på dem och ser att de inte gör något olagligt i de här, så kan det finnas delar då som är helt ogenomträngliga. Man förstår inte, ingen vet riktigt hur det är. Man kan ändå titta på liksom vilka effekter de ger, jämföra med liksom, finns det inbyggd diskriminering till exempel, hudfärg, religion och så vidare. Givet att du kastar in följande i den svarta lådan. Okay, vi vet inte hur det funkar, men den här svarta lådan är en rasist. Sådär, du får inte använda den längre, du måste liksom modifiera på något
på något sätt. Men det är klurigt i och med att den ofta är baserad då på data från antingen från Facebook eller andra källor som de har hämtat in. Så det är svårt att sätta fingret på var den här biasen finns. Och kanske också om det är en rimlig bias. Om man tar till exempel kreditgivning, utlåning. Då är det inte orimligt att ett bankföretag vill begränsa sina risker baserat på historik personlig och också grupper, liksom allmän kredithistorik. Och där finns det jättemycket fördomar och gamla orättvisor inbyggda. Men det är svårt att särskilja dem. Så att det blir ju en stor utmaning. Nu har inte kollat nyligen var man ligger i den debatten när det gäller att man ska ha någon typ av myndighetsinsikt till de här algoritmerna. Men definitivt att alla de här företagen kommer hålla emot så mycket de kan. Mm. För att det är ju deras kärnhemlighet, det är ju deras stora affärshemlighet och det som gör att de konkurrerar mot andra. Det finns ju ganska många monopol på webben, men ändå där kommer man vara väldigt verkligen näbbar och klor med att inte vilja släppa in någon i den delen. Vi börjar glida in på... Ja, jag tror att faktiskt på direkt eller indirekt har täckt in alla de andra punkterna också. Och det är ju att alla de här sakerna hänger ihop såklart då. Se om vi ska ta någon... Ett område som vi inte pratat om som vi kanske tar som sista ämnet här då. Globalt, lokalt. Mm. Att där tror jag att vi i Sverige som en del av ska vi säga det västerländska internet har en ganska begränsad perspektiv av hur det ser ut globalt. Mm. Att man får intrycket av att det finns ett antal standardtjänster som alla använder sig av. Mm. Att Google är extremt dominerande på sök. Att Facebook är extremt dominerande på det Facebook gör. Och YouTube för videor och så vidare. Mm. Och att den här tjänsten ser likadan ut oavsett var man befinner sig. Nu börjar det bli lite förändringar då. I och med att algoritmerna påverkas av beteende, annonsörer och så vidare. Och då kan det finnas skillnader på marknader som gör att det kan bli lite skillnad i både innehåll och sättet som tjänsterna fungerar på olika marknader. Men allmänt sett kan man ju säga att det är liksom en tjänst globalt som gäller för de här. Den ser likadan ut och fungerar på samma sätt. Och innehållet är till stor del likadant också. Även om det kan finnas liksom specifikt innehåll på svenska på YouTube till exempel. Och vissa grupper på Facebook är ju svenska. Men tjänster som sådana är likadan. Och så är det helt enkelt inte i andra delar av världen. Och den andra riktigt stora marknaden är ju då Kina. Mm. Och att man har företag där som speglar de amerikanska. Det liksom finns en amerikansk Amazon, förlagar, Google, precis. YouTube. Alla de där finns liknande. Men där har man sällan det här liksom en tjänst globalt. Mm. Utan man anpassat den väldigt mycket till den lokala marknaden i Kina. Mm. Men även lokalt på olika ställen och mer individinpassat, anpassat. Mm. Och förklaringen till det är att man har liksom en historik här där att det finns då motsvarigheter till de stora internationella tjänsterna är inget konstigt för att man har tittat på dem och sen så har man härmat dem. Det finns numera en del unika tjänster inom andra delar som inte kommer från Silicon Valley, men framförallt så är det ju kopior som sen har förtvinats och förändrats, men alla har då anpassats väldigt mycket till den lokala marknaden. Mm. Och det är ju anledningen till att Amazon knappt finns i Kina, om de finns alls längre. eBay inte alls. Och det är inte för att man inte har försökt. Google och Apple kanske inte har försökt på samma sätt för att man har haft en del etiska frågeställningar som har gjort att man har valt bort marknaden. Men det finns många, de flesta andra stora tjänster. Tar vi till exempel eller du tänker på amerikanska tjänster? Ja, vad heter den här med datapennandet? När man flera köper samma sak så får man inte bilda. Ja, Groupon. Groupon. Och det finns ju några varianter där. Mm. Groupon finns ju nästan inte längre i västerlandet. Ersätts av lite liknande tjänster. Men jättestort i Kina. Jättestort i Kina.
blev totalt utkonkurrerad i Kina. Man försökte verkligen etablera sig på den marknaden. Men man körde då sin internationella version av tjänsten. Mm. Och den funkar inte i Kina ett dugg. Och sen den lokala varianten körde över dem. Det handlar väl väldigt mycket om att i Kina så har man en kultur där man tidigt, även innan internet, gick samman och dealade på det sättet. Väldigt mottaglig marknad. Ja, precis. Mm. Och att bara försöka trycka på den här tjänsten utan att ha den kulturella liksom, förståelsen, det funkar inte. Mm. Sen också att man har i USA, eller i synnerhet Silicon Valley, då, att det finns den här traditionen att den som har kommit med en innovation, den låter man bli. Mm. Åtminstone när de har befäst sin situation. Mm. Det finns ju inga av de här stora tjänsterna som har varit ensamma. Mm. Det har ofta varit liksom, det fanns ett par varianter som konkurrerar med Facebook, fanns ett par varianter som konkurrerar med YouTube, och Google har haft massa konkurrenter med sök. Men att det etableras då liksom en ledare, och sen när den ledaren finns, ofta att det finns någon innovation, kanske något patent till och med, då låter man bli dem. Man liksom respekterar deras revir på något sätt. Microsoft kanske undantaget lite längre tillbaka, där man medvetet försökte fånga upp de här nya grejerna och sen köra över dem med större resurser. Det ska jag säga att det finns idag också definitivt, men sköts via uppköp istället. Att man kollar vad finns det för möjliga konkurrenter för vår verksamhet, vad finns det för möjliga tillväxtområden, och sen köper man upp de här. Och det är bara som parentes, det är någonting som också kommer hända mycket kring konkurrensmyndigheterna. De har varit otroligt passiva när det gäller uppköp, för det är absolut någonting som begränsar konkurrensen. Men i USA då, i synnerhet Silicon Valley, så har man låtit bli. Man har låtit de här, man delar upp marknaden lite sådär kartellaktigt också. Kan du ta den delen så tar jag den delen. Och sen när någon har väl etablerat sig, då befäster de sin position. I Kina, då har man verkligen en superhård konkurrens. Alltså att där har de ju konkurrerat på tjänsten. Liksom de har verkligen försökt hitta olika varianter, de finar den hela tiden. Medan det finns ju inte samma behov när man har sin monopolställning. Visst, det kan komma konkurrenter, visst försöker man utveckla sin tjänst för att behålla sin position och kanske förstärka den på olika sätt. Men det finns inte det här överlevnadsinstinkten, att man måste se till att förbättra, förändra sig, för annars kommer någon och kör förbi en. Den finns jättemycket i Kina. Och det är inget fult i Kina att kopiera en tjänst och förbättra den. Det, absolut. Det är liksom inbyggt i systemet. Mm. Det finns en kulturell del av det, där att kopiera till exempel historiska filosofiska texter, göra det på ett fint sätt, kanske bättre än originalet. Mm. Det är en viktig del av deras kulturella arv. Och sen att allmänt då patent, immateriella rättigheter och sånt där, det har aldrig haft samma position i deras samhälle och liksom hur de uppfattar saker och ting. Däremot så har det funnits den här väldigt starka liksom business-tänket. Och den har ju såklart mattats då under den långa kommunisttiden och blivit till något annat. Men den har funnits där också. Alltså det har funnits en viss typ av konkurrens och förbättringsvilja där också. Men den har ju totalt blommat ut då. Med förlagor i Hongkong, liksom när de återinlämnades, och även i Taiwan då, som har fortsatt liksom på spåret som man hade innan kommunisterna tog över. Som hade definitivt sina problem också, men om man bortser från den politiska diskussionen i det här, så finns det liksom en kulturell vana, historik, att jobba på det sättet som de jobbar med. Och resultatet är då att man har en väldigt hårdför och ambitiös och konkurrensutsatt marknad, där de tjänsterna som flyter upp till ytan, som blir de stora vinnarna, som lyckas komma upp i en position där de blir så pass dominerande att de kan ha en liknande monopolställning som de stora amerikanska motsvarigheterna. De har kommit dit genom att vara överlägsna i sin förmåga att kunna vässa sin tjänsts features, att anpassa det efter den lokala publiken hellre än den globala, och att vara bäst managementmässigt och businessmässigt. Mm. Så de är ju otroligt mycket mer slipade som företag jämfört med de amerikanska motsvarigheterna, som har lite kunnat fokusera på sin tjänst, sitt patent och sådana saker. De har inte behövt
konkurrerar med näbbar på klor så, på samma sätt som finns på den marknaden. Så det globala och lokala, både då i tjänsternas innehåll och utformning och sättet som de här företagen verkar, är väldigt olika, speciellt då mellan västerlandet och Kina. Mm. Sen finns det liksom andra lokala marknader som i Brasilien till exempel, där Orkut är väl fortfarande den dominerande sociala plattformen. Så det är skapades av en Googlan-anställd ungefär samma tid som Facebook. Han är från Turkiet ursprungligen, så att han tror han heter någonting Orkut eller liknande. Låter lite. Den fick spridning i Brasilien till exempel. Och det finns ju andra sådana nationella exempel där Facebook inte finns i princip. Utan man har en lokal konkurrent som av olika anledningar har blivit den som fick fotfäste och den som fortsätter att dominera. Mm. Så att det finns olikheter. Mm. Det är lätt att tappa perspektiv och tro att så som vi upplever internet, det är så som alla gör det, men så är det inte. Utan Kina är det stora exemplet, men det finns många andra länder också. Men det kan väl vara intressant att titta på Sverige då. Om jag minns tillbaka, om vi går tillbaka, så kan vi säga nu 10-15 år, något sånt där, så minns jag att det var väldigt populärt i IT-Sverige på den tiden att titta på USA. Titta vilka tjänster är det som är stora där. Mm. Och så göra lokala versioner av det. Mm. Vi hade ju, när Twitter kom i USA till exempel, så kommer jag inte ihåg vad hette den där svenska som alla var med på. Jag har tappat bort den, om det var Jonas Lejon eller någon som var bakom det där. Men då var ju där alla hängde. Mm. Liksom, och så här. Man försökte liksom ta det och göra precis det här. Mm. Men jag upplever inte alls att det är på det sättet längre. Utan det känns som det är ett intressant exempel. För så var det nog i alla möjliga länder. Att man försökte göra lokala anpassningar. Men som den mikroblogg-varianten som du nämnde där, den var ju så pass lik, det fanns liksom ingen fördel, och sen det var viktigt att man var där andra var. Mm. Så man gjorde inte tillräckligt mycket för att den skulle vara meningsfull. Tillräckligt mycket anpassning. Mm. Och vi kanske inte har, vi är inte så olika övriga västländer, så att det går att hitta den här nischen kanske. Och en ganska liten marknad. Jag tror att det finns ju liksom de här nischade varianterna i stora länder som Brasilien, Frankrike, Tyskland. Mm. De har liksom olika varianter där finns en tillräckligt stor marknad och kanske också en vilja och behov av att kunna anpassa mer efter vad den publiken vill ha. Men det är nog så att det fanns de här kopiorna på alla möjliga marknader, men sen att man det vände tillbaka för att marknaden var tillräckligt stor eller för att anpassningen inte riktigt behövdes. Mm. Eller för att de stora jättarna hade muskler nog att gå in och antingen i utformning, sättet man utformade tjänsten, levererade tjänsten eller riktade insatser att verkligen ta över olika delar av marknader. Att det var svårt att stå emot. Mm. Jag tänker att vi ska ta en kort paus. Mm. Sen ska vi som segway köra data extraction innan vi går över på AI. Det kan kanske vara lämpligt att det hänger faktiskt ihop kanske till vissa delar. Ja, men vi tar en liten paus. Mm. Japp, vi fortsätter. Vi sa att vi skulle ta lite om data extraction och sen glida över då till AI. Ja, för jag tänker alltså det här, om vi tittar på maskininlärning, så det viktiga och det svåra kring maskininlärning i många fall är ju att ha bra data. Mm. Det är ju liksom kärnan på något sätt, och vi har pratat om det här för data i det nya guldet och alla de här liksom bitarna. Nu vet jag inte riktigt vad som menas med just data extraction i det här fallet, men jag kan tänka mig att i det här sammanhanget att det också handlar om det här med vem äger datan. Absolut. Om jag lägger upp någonting på nätet, får vem som helst använda det. Sökmotorer. Alltså, ja. Det påverkar ju många olika aspekter kring webben, och det har ju varit ett race verkligen att samla på sig olika typer av data. Så även fast det som insamling av data har varit väldigt aktiv under 80-90-tal till och med. Och sen så har man börjat försöka sammanställa det under big data-eran som kanske började 0-talet, men framförallt 10-talet. Men att man har insett att även om man har alla de här jättestora datamängderna, det är ingenting. Utan det man vill ha nu är att suga ut så mycket mer man kan. Mm.
både liksom personlig data av olika slag, men framförallt data som beskriver de aktiviteter som vi gör på nätet. Mm. Liksom vad likar vi, vad tittar vi på, hur rör vi oss på nätet. Så all den typen av data, och det är ju enorma datamängder som det handlar om. Och det kan man ju argumentera för att det här datan är vår. Liksom det är min rörelse, min aktivitet på webben. Varför ska någon annan samla in den här, mata sina maskininlärningssystem och sen sälja sina produkter för massa pengar när det är baserat på min data? Mm. Så där har vi liksom hela frågeställningen där. Vem som äger den här och vem som har rätt till de stora vinster som görs då baserat på de här systemen. Så det är en komplex fråga där man kan ju definitivt med fog säga att de här tjänsterna som erbjuder funktionalitet som vi vill ha utan att vi behöver betala för den, där vår insats i att publicera material, lajka, göra saker på plattformen, det är saker vi vill göra för det ingår i tjänsten. Men har de då ändå rättighet att samla in så pass mycket som de gör, paketera det, bearbeta det med maskininlärning och på andra sätt och sen sälja det vidare? Där har vi liksom en av de stora frågeställningarna för webben och för AI i närtid och den närmsta framtiden. Vem har rätt till sin data? Och faktiskt också den som kopplar ihop de här tre områdena, alltså även blockchainen. Mm. Att om man då skulle lagra den här typen av datan då som samlas in och används till maskininlärning, skulle man lagra den i blockchain, då har man en säker lagring som inte går att manipulera efterhand, där man också skulle då kunna göra den icke-anonym, utan se att den här specifika lilla datamängden som bidragit till den AI-algoritmen som har gett den här vinsten i slutändan, den ska jag ha en mikro bitcoin tillbaka som betalning. Mm. Och det är lite som solid initiativ från Tim Berners-Lee till exempel, att det finns ju den typen av tankar där om att man äger sin data, man äger sin, det är väl mer kanske det man producerar, det man publicerar som man äger, men att med en sån spårbarhet så skulle man också kunna spåra vinsterna och ge någon typ av mikrobetalning tillbaka. Mm. Istället då för att man accepterar de villkor som finns för de här plattformarna att kunna använda dem utan att betala upfront. Men i och med att man insett att de här vinsterna som de får från att utnyttja både det vi publicerar på de här plattformarna, men också nu då på senare hand den data som genereras baserat på våra handlingar i plattformen, att det är en sån extrem vinstmarginal att man börjar fundera på, ska verkligen den här gå till den här lilla smala gruppen aktieägare för de här tjänsterna? För då får vi också en koncentration av vinsterna i en väldigt smal topp på den här stora pyramiden. Och det gör ju att om vi åter igen glider över på AI-sidan då, att saker som AI kan bidra till att jobb förloras eller ersätts på olika sätt. Om alla vinsterna som egentligen då kommer utav att vi har bidragit med vår data och fortsätter bidra med vår data, det vill säga att man kan påstå att vi är en del av den här genereringen av den extra nyttan, ska inte vi ta del av det eller samhället ta del av det, ska det fortsätta koncentrera sig i den här avsmalnande lilla konen av superrika? Så där har vi en koppling då. Och också liksom rättigheter. Vilken rätt vi har till vår data. De sätt som datan extraheras med de här omöjligt långa privacy-kontrakten som det är helt orimligt att någon hinner läsa. Och som ofta hänvisar till något annat kontrakt. Men när man undersöker det och tittar på konkret för att kunna godkänna en smart ringklocka som man installerar hemma, så kanske man skulle behöva ägna 3 år till att läsa igenom olika privacy agreements. Mm. Så att det är praktiskt omöjligt att man kan motverka det här. Plus då att man som enskild person inte har någon kraft eller möjlighet att kunna motverka. Men där igen, att det kan bli crowdens kraft, att när man kommer till insikt kring sådana här saker, så kan det bli folkrörelser som har definitivt potentiell kraft att kunna ta makt och kontroll, i alla fall delvis, över det här. Mm.
Så den har ju verkligen varit ohejdad på olika sätt. Och, inte minst då i Kina, där man har både en tradition av och en lagstiftning som gör att dataextraktion är mindre känslig på sätt och vis, men också kan utnyttjas till saker som man fortfarande då inte accepterar i västlandet. Mm. Vi glider då över på det stora ämnet, och som du säger, AI är paraplyämnet. Det finns många delar av AI, maskininlärning då kanske den. Så det har vi ju nämnt lite tidigare då, att det är en stor del av det, och vi har nämnt lite grann kring svarta lådor. också, så, och det är väl en inte så konstigt då, i och med att det händer så mycket som är kopplat till AI på webben, inte bara via dataextraktionen, utan de här tillämpningarna börjar komma nu också, att det används till väldigt mycket, att tjänster i sig kan vara baserade på AI, eller att befintliga tjänster då förändras eller förstärks eller ändras i sitt utförande beroende på att man för in AI i dem. Mm. Så att det är väl ingen som är förvånad över att AI har blivit en big deal nu, men jag tror många har blivit förvånade över att implementationen har gått så pass fort då, som den har gjort. Och jag tror att vi pratade om det lite förra veckan med det här med Clearview som har varit i ropet nu de senaste veckorna. Och för er som inte vet, så Clearview ser väl sig som en... alltså egentligen i mångt och mycket är det en tjänst som man då tillhandahåller till, som jag ser på det, de som kan betala. Och även amerikanska intressen har väl möjlighet att få insikt där. Men det handlar om att de har crawlat sociala medier, man kan ju tänka sig då Twitter, Facebook, Instagram och så vidare, och letat efter bilder på bilder på personer, och sen kopplar de här bilderna då med hjälp av maskininlärning till alltså bilder som jag så att säga förekommer på i sociala medier. De finns antagligen registrerade där och ihopkopplade till mig som person. Har du begärt ut din... Jag har begärt ut via GDPR, för det är ju som så att de lyder ju faktiskt under vår lagstiftning där, och de har en möjlighet att man kan begära ut via GDPR och få ut den informationen som finns om en, och jag hade hoppats att jag skulle kunna visa upp vad det var, men det är över en vecka sedan, jag har inte hört ett ljud om det där, så vi får väl se hur det går. Till sist får man väl anmäla dem vidare då, för att de inte följer vad de bör göra, men det här alltså det är väl högst troligt att har ni ett publikt foto kopplat till en profil eller någonting, så finns det nog med i den här databasen. Och läser man hur de ser på det här, så är det ju, nej, men det här är vi har inte liksom gjort något intrång någonstans, vi har bara tagit det som finns tillgängligt, precis som Google gör när man indexerar, fast vi har indexerat det då med ansiktsigenkänning. Och det här ska då, som vanligt, så är ju anledningen till att man då tycker att man ska göra det här, det är ju för att sätta dit sexförbrytare. Det är det handlar om. Liksom, det brukar vara paraplyet om man ska göra tveksamt etiska och moraliska intrång i personens integritet, så kan man alltid spela på barnen där på något sätt, att det vi gör det för barnen. Och det är möjligt att det finns en sån god intention också, givetvis, att kunna då identifiera sexbrottslingar på bilder som dyker upp i polisutredningar och sådär. Och det kan ju vara en schysst grej, kan jag tycka, så att använda det till det. Men man gör det här genom att screena väldigt, väldigt, väldigt brett. Ja, definitivt. Och sen, det är ju en ganska konstig omvänd uppfattning av människor i gemen, att du är alla misstänkta sexförbrytare, och sen så sållar man ut de som verkligen är det. Liksom det är verkligen att säga att man är skyldig tills motsatsen bevisas. Sen är de ju inte antagligen så exakta också, så det kommer ju säkert bli många som utpekas felaktigt, och det tror jag redan har skett. Det är definitivt ett exempel då på dataextrahering där det finns en väldigt svag koppling mot någon typ av tjänst och gentjänst. För här är det ju ingen tjänst som de här personerna som finns med i registret har utnyttjat, och man betalar med sina data. Utan man drar en väldigt skakig parallell till att man har publicerat sitt foto på nätet, och att Google då indexerar webbsidor som någon då har publicerat. Jag skulle säga att det är en ganska annorlunda form av publikation som görs av
anlända syfte, annorlunda typ. Det finns jättemånga skillnader där. Men det finns en liten kärna av likhet mellan dem. Och sen använt sig att allt som finns på det publika internet får användas hur som helst. Det tycker jag också. då drar man verkligen det många steg för långt. Men det ger ju ett intressant exempel då på hur långt man kan gå. Och i sak så är det kanske inte så stor skillnad på sättet som de gör det de gör och hur de här storföretagen som extraherar enorma mängder data och matar sina AI-system med dem, hur de verkar. Mm. Så att det är väl också anledningen till att det är få från den sfären som går upp och säger, men det här är väl fel, så här skulle vi aldrig göra. För de gör ju nästan samma sak också. Så den här dataextraktionen, i och med att det är så viktigt och att det är en tävling att komma först när det gäller sådana saker. Inte kanske att man måste vara allra först, men att vara tidig är en jättestor fördel i det här läget. Och tittar man på Facebook, liksom den stora extraheraren av personlig information, så är ju de väldigt aggressiva när det gäller sådana saker. Och de begränsar ju inte bara det man publicerar på deras plattform, utan de har sina shadow profiles där de har konton då med personer som på något sätt är identifierbara, som har relationer till folk som finns på Facebook, för att på något sätt koppla upp nätverket av alla levande personer. För det blir ju, någon som inte finns med på Facebook blir ju liksom som en lucka i det där nätverket av personer. Så jag förstår att de vill ha någon identitet som finns där. Men de måste ju inse att det är ett övertramp också att ha en identifierbar person. Skulle de identifiera via sina kontakter och vara på något sätt anonym, då skulle det vara okej. Men att de lägger upp liksom en person som aldrig gått med på det här och trackar dem på det sättet, det är liksom inte okej. De köper också in mycket data. De har ju väldigt mycket data och väldigt många former av unik data som gör att de har ett försprång mot andra. Både allmänt i sin tjänst, men också i AI-racet, för att de har mycket data och fyller på med dynamisk data också. Men de köper också data från data brokerage-firmor som till exempel Axiom, som i sin tur köper in data från andra firmor. Och de stora sociala medier och sökfirmorna som finns, de är ju lite under luppen, så de sköts nog bättre än en del andra. Men det finns ju massor med olika tjänster som erbjuder någon intressant eller trivial eller löjlig tjänst som folk använder i syfte att dammsuga upp data som de sen säljer vidare. Ofta då via en sån här mellanhand. Så att det sker ju mycket handel med den här typen av data, och alla vill få så mycket data som möjligt. För att det som då ger kvalitet i maskininlärningssystemen så som de är utformade idag, det är stora datamängder. Mm. Att man kan förbättra algoritmerna och systemen lite grann, men det är ganska liten effekt jämfört med att peta på med ett nytt ton med data. Så kommer det inte alltid vara, och maskininlärning är inte det enda sättet att jobba med AI som vi var inne på tidigare. Men det är absolut det dominerande nu. Och den maskininlärning som sker nu, det är liksom resultatet av forskning som har skett de senaste 10-15 åren, och då har man kommit fram till en praktisk tillämpning av det, och det är tillämpningarna som vi ser. Så att utvecklingen som sker nu inom AI är ju framförallt att man utvecklar tillämpningarna och att man testar dem på alla möjliga olika ställen. Och det ger ju också upphov till att man ser, okej, vi har vissa luckor i vår data oljetanker, och då gör man insatser då för att öka den här extraktionen och också försöka få in de bitarna. Och att det händer just nu handlar ju också om att hårdvaran nu också har kommit. Man har hittat där hårdvaran gör det rimligt att utföra den här maskininlärningen också inom rimlig tid. Det tar liksom inte... Och då väljer man ju de som är lägst hängande frukterna först. Där det var dyrare och besvärligare och krångligare på alla sätt då, att locka dem. Men där priset i änden av den insatsen var stort. De har man ju tävlat om och racet är i princip avgjort. Medan den utvecklingen då gör ju att nya områden öppnas upp och att man sprider över samhället. Och det kommer ju finnas få områden där AI inte används i framtiden på något sätt. Därmed är det inte sagt att det behöver ta över allting, och jag tror många
Det kommer att svänga tillbaka också att det finns en övertro att man kan automatisera allting. Men man kommer inse att åtminstone i en övergångsperiod kommer vara mycket bättre att ha en samarbete mellan människor och maskiner. Det som är lite klurigt i det sammanhanget är att ofta består det här samarbetet av en extraktionsperiod också. Där liksom AI samarbetar men samtidigt övervakar sin mänskliga motpart för att försöka ta över mer och mer av vad den gör. Och det är inte AI som har den agendan, utan det är ju företagen som skapar den här. Så det är ju ett ekonomiskt och politiskt beslut att välja att de ska fungera på det sättet. Och det är inte en självklarhet att det är på det sättet. Men så funkar det. Så vi får ju räkna med att vi kommer att fler och fler saker som vi gör idag kommer att ersättas. Men det är finns lite överdrivna prognoser om hur snabbt det kommer gå och hur många arbeten som kommer bli helt ersatta. Det finns då en väldigt inflytelserik artikel som kom fram till en siffra 50% innan 2040, tror jag de hade. Jag kommer inte ihåg datumet där. Men då har man tittat på hur många som AI-experter, vilka yrken de trodde var automatiserbara. Och det innebär ju inte att man kommer att automatisera dem. Det kan vara dyrare och krångligare och andra sätt dumt och onödigt att automatisera dem. Men bara om det var tekniskt möjligt att automatisera dem med befintlig teknik och den progression i teknik som man kunde se nu utifrån dagens horisont. Sen har det kommit andra prognoser då som är lite mer verklighetsnära där man ändå tror att liksom 5, 10, 20% av arbetskapaciteten, man ser hela arbetsmarknaden, kan försvinna på grund av AI. Och då är frågan om de nya arbeten som dyker upp när vi börjar samarbeta, övervaka, styra och jobba med AI, kommer de vara lika många som de som ersätts? Och tittar man i det längre perspektivet, i och med att det är högst troligt att vi har en accelererande utveckling, så kommer ju antalet arbetstillfällen att minskas. Mm. Av de som finns idag. Men det kan ju bli då att man får en förskjutning som redan sker nu mot serviceyrken, mot omhändertagande, mot tillfällen där den mänskliga kontakten är hela nyttan av det. Så att en ruta där nyckeln till paradiset, det är faktiskt en möjlighet då att man kan komma till ett samhälle där alla tråkiga, repetitiva uppgifter och mängduppgifter kan utföras av AI-system som är outtröttliga och inte vill ha betalt. De som skapar dem vill ha betalt, och där har vi den här möjliga vinstkoncentrationen. Men vi har ju ändå möjlighet att kunna effektivisera liksom sättet som arbete utförs på planeten. Vi har sättet att kunna, möjligheten att kunna effektivisera produktion av mat och produkter och allt som vi behöver för att fungera. Där vi har möjligheten att kunna få väldigt mycket mer antingen fritid eller att man kan ägna sig åt mer mänskliga uppgifter eller sådana som är självförverkligande. Så det finns ju en möjlig väg att se framåt där vi inte behöver jobba så hårt, utan där vi kan göra saker som förbättrar oss som människor eller förverkligar oss som människor. Men det kräver ju då att vinsterna behöver fördelas på något annat sätt. Och samtidigt när vi gör det där, och det jag kan tycka är lite spännande också, så kan det ju vara som så att, jag tänkte på det mycket med självkörande bilar till exempel, alltså att vi kanske inte upplever att vi är så styrda i vardagen. Alltså att vi gör väl precis som vi brukar göra, men egentligen så tillåts att göra saker. Alltså att jag tänker att vi ser ju det i moderna bilar redan idag. Jag tror att det är nog ganska svårt att försöka köra på någon till exempel. Om du har en ny bil idag, att försöka köra på någon som går över ett övergångsställe, jag tror inte det är så lätt att göra. Pröva inte. Men liksom, bilen tillåter oss att göra vissa saker, men den kommer inte att tillåta oss att göra allt. Så det här kommer liksom att öka. Och det här kanske man kan se i andra tillämpningar så småningom, att du är tillåten att gå in i affärer, du kan göra ditt och detta, men så fort du gör någonting som inte är tillåten att göra, det är då liksom smäller till. Jag kan tänka mig att det går in i lite det här social credit score och sådär. Kina är väl det där man kanske kommer att upptäcka det där först, och att de flesta av oss nog skulle tycka att det var ganska, precis som med filterbubblorna, alltså det är kanske en ganska trevlig miljö att vara i.
Där allt, man, bara livet bara funkar. Liksom. Precis. Ja, jättebra jämförelse då. Och liksom koppling också till en teknisk sammanhang. Där det faktiskt är bra att man minskar risken att mänskliga felet gör att man kör ihjäl sig själv eller någon annan. Och Kinas social credit score då är ju ett sätt att forma. Eller det som gör det lite otäckt är då att det finns liksom en intention att man vill forma människor efter någon typ av ideal. Bild av hur man vill att det ska vara. Mm. Och då förlorar man ju en del av sitt självbestämmande. Att bestämma vem jag själv är. Och den som då har makten att kunna bestämma så här ska en person vara. Vem ska ha rätten till det? Ska det vara demokratiskt val till exempel? Att, okay, det här är snittet som alla kommer överens om. Alla ska bli likadana. Ja. Nästa val blir ju enkelt då, för då är alla likadana. Ja. Men rätten till självbestämmande, rätten att vara en individ även om man är del av ett kollektiv, den riskerar ju då att suddas ut på något sätt. Och jag tror nog också allmänt att det här begränsningen av handlingsutrymmet som alla de här sakerna innebär, som vi kan tycka då på liknande sätt som vi villigt gå in i filterbubblan, så förenklar vi vår vardag genom att vi slipper ta vissa beslut för att vi erbjuds färre valmöjligheter för en del har valt bort för oss. Och handlar det om att köra säkrare eller minska risken att man fyller i fel belopp på deklarationen eller sådana saker. Det är klart att vi tycker det är bra. Men när det börjar komma in på en sån personlig nivå så att det begränsar vem vi är som personer, hur vi vill uttrycka oss och sådana saker, då tror jag att folk börjar sätta stopp där. Mm. Men frågan är om vi märker det. Liksom. Mm. Är vi i ett ljummet bad som håller på att höja temperaturen gradvis och först när vi har kokats levande så har vi upptäckt att vi är alla samma idealperson enligt den här social credit normen och då är det för sent att stiga ur det där badet. Jag tror att i västerlandet eller utanför Kina ska vi säga, eller i länder där man har en mer allmän individualistisk syn, mindre kollektivistisk, så kommer man att bromsa upp det här och diskutera det mycket. Och den diskussionen är ju redan igång idag. Men att det kan vara svårt att se det. Och när det särskilt finns den här villigheten att man ser att det blir så mycket enklare allting, då går man ju villigt mot en riktning. Där man kanske accepterar ett par steg i den riktningen, men när den börjar smalas ner ytterligare och där dessutom någon annan bestämmer sättet den smalas ner, då är vi inne på samma typ av manipulation som vi pratade om kring politisk manipulation vi har tagit till Facebook-annonser och sånt där. Det är samma typ av integritetsövergrepp på något sätt, men på samma sätt som där så är det också svårt att se det är liksom verkligen försåtligt att vi det är väldigt svårt att se det och upptäcka det förrän det kanske är för sent. Så det är väl en utveckling som förstärks då av AIs extrema kraft och hur snabbt den utvecklas. Mm. Men att det finns någon som har en agenda som bestämmer att man rör sig i den här riktningen. Det är inte tekniken i sig som tvingar en att röra sig i den här riktningen, utan det finns någon som sätter den agendan också. Bara för att konkretisera, vi har kanske inte pratat om vad social credit score är, men jag tror att det fanns om det kan ha varit Petri Dystopia eller någonting senaste avsnittet eller något liknande, så har de en special kring det som jag absolut kan rekommendera att lyssna på. Men det handlar ju väldigt mycket om det här att man mäter väldigt, väldigt mycket hur befolkningen beter sig, och beroende på det så får du en score, och ju högre score du har desto ligger du över en viss nivå så tillåts du åka tunnelbana, du tillåts att gå in i alla affärer och så här. Men halkar du ner, då kanske det blir stopp. Du kommer inte in längre i tunnelbanan, kan inte åka tunnelbana förrän du har jobbat upp din score. Och det kan vara till exempel att du råkade gå mot röd gubbe samtidigt som, och det här, är det Shenzhen, de testar social score, jag minns. Det är någon eller stad i Kina där de testar det här. Ja, där de testar det hårdare. Det finns ju liksom överallt i samhället, men där de verkligen tar det nästa steg. Och där de har då stora skärmar på väggarna. Så att om någon går mot röd gubbe, då blir man shamed. Då kommer man upp på den här att man har betett sig illa. Samtidigt så trillar social scoren ner lite och sådär. Och då kan man ju tänka sig, vad händer då? Ni vet alla, ni har gått, man går till bussen eller något sånt här. Så finns det ju alltid den här gångvägen som är snyggt planerad.
i en 90 grader eller så. Ja. Och så finns det ju den här gången värre än att ta över gräsmattan som har blivit den inofficiella. Och då kan man hantera på två sätt i en sån här situation. Man skulle ju kunna hantera det genom att faktiskt göra en ny väg där folk faktiskt går. Mm. Eller så den kanske billiga lösningen är att sätta upp en liten kamera. Och alla som väljer att gå där, de plupp, kostade det en social score. Alltså man kan ju komma in på den nivån och det är ju där det börjar bli liksom... Det är ju ett bra exempel just för att den billiga lösningen och den bästa lösningen är att göra en ny styr. Eller göra den rätt från början. Ja. Och det visar väl hur svårt det är att göra rätt från början. Mm. Jag menar, de satte ju inte den stigen med mening för att folk skulle gå någon annanstans. Nej, men att det fanns en blandning av att man trodde att det var rätt väg och att nu får folk verkligen skärpa sig. De ska gå den vägen trots att det här närmare den vägen. Mm. Och den typen av lite sådär tvångs... syn på hur man ska få folk att göra som man själv vill eller samhället vill. Den finns ju med i den här typen av lite fascistiska, lite polisstats. Jag tror det är definitivt billigare att sätta upp en kamera där, än att lägga om gången. Ja, när det ingår alltså, ett stort system ja, så blir alltså det tror jag inte. Alltså, det är nog en väldigt liten kostnad att bara ut någon som sätter upp kameran. Mm. Men då kan man ju säga, är det samhällets roll att hjälpa folk att höja sin score genom att flytta gångstigen. Ja, eller ska folk foga sig efter regler som är lite dumma. Ja. Så att egentligen så skulle man ju vilja att man möts i mitten någonstans där. Att är det saker som många gör fel på hela tiden, då kanske man ska anpassa det som de facto blir en sorts lagstiftning kopplat till det här. Istället för att benhårt säga du ska göra som vi säger istället. Men efter så två år så kommer den där gången ha växt igen. Mm. Och då har inte längre ett problem. För du tänker att det finns inget behov av att gå precis, där det syns längre, inte längre. För att vi har liksom jobbat längre bort problemet. Mm. Men vem som bestämmer det här är ju liksom kärnan i det här. Och om man skulle tänka sig att på något sätt att man skulle bestämma demokratiskt vad folk tycker ska ingå i den här social credit score, då blir det ju en form av direkt demokrati. Demokratiska system idag funkar ju som att det samhället vill via politiker, via lagstiftning långsamt omdanas till någonting som samhället totalt vill, alltså också vi som deltagare i samhället. Men här skulle man ju kunna korta den beslutsvägen väldigt mycket. Men samtidigt får man inte glömma bort att individen har rättigheter att inte förtryckas av en majoritet heller. Så att hitta den balansen, och där tror jag nog att det är väldigt, att även majoriteten vill att individen ska ha vissa rättigheter, men då blir det genast mer komplext, och det är det som saknas i den här systemen. Att även om man kan tycka, hade man ett perfekt system för att mäta det här, som både då hade någon typ av perfekt etikgrund och mätte det på ett rättvist sätt, då kan man tycka, ja men det låter en bra idé, då kan vi få folk att bete sig som de borde i sitt samhälle. Mm. Men det funkar ju inte. Det finns ju brister i varje steg. Mm. Mm. Och när man dessutom har då en entitet, någon som bestämmer vad som är rätt eller fel, som kanske inte borde ha den rätten, absoluta rätten till det, då får vi liksom ett system som kommer och gör leder till förtryck istället för den möjliga friheten som en utopistisk bild av det här skulle vara. En utopi är ju då liksom den perfekta världen, men också ett självsord för att man lyckas aldrig åstadkomma det. Mm. Och det som närmar sig en dystopi blir ofta en dystopi, alltså motsatsen, för att både för att man var så nära så att man känner att kunde vi inte lyckas, men att det vänds verkligen till sin motsats. Mm. Och jag tror att det är nog det som är framtiden där, att social credit score är någonting som vi kommer se olika avarter kring och som redan finns liksom i kreditgivningssystem där man samlar in massa olika data kring folk på mer eller mindre transparenta, mer eller mindre etiska sätt, och att det ger verkliga konsekvenser för människor på ett sätt som är på individbasis lite orättvist, för att det är baserat på någon sorts snitt om hur folk historiskt sett andra människor beter sig. Det behöver inte påverka mig. Mm. Så även om sannolikhetsmässigt för den som ger en kredit så är den bättre, liksom de förbättrar sina odds, så är det faktiskt orättvist mot varje enskild person. Mm. För det ger ingen absolut korrekt bild.
På samma sätt, försäkringar är samma sak. Ja, och ofta då att delar av det här är hemligt. I Social Credit Score så har man en hel del som är tydligt. Så man ser, går man mot röd gubbe så ser man att man sägs där. Så då får man ju en feedback. Då vet man om man kan göra annorlunda för att förbättra sig. Men andra delar kommer ju vara dolda. Så att på samma sätt som man försöker att gamea Googles sökalgoritm för att höja sin page rank, så kommer man gamea den här typen av system. Och är de helt transparenta vad man ska göra, då kommer man få folk som gör exakt det som de behöver för att höja sin score, istället för att de vill göra saker rätt för att det är schysst mot sig själv och samhället. Och det är ju kanske ännu mer otäckt då, om man får ett samhälle där folk följer reglerna utan att ha någon sorts underliggande moralisk tanke. Man följer reglerna för reglernas skull. Inte precis, för, ja. Och ersätter då den här inre motivationen som finns att vilja vara snäll och göra gott och göra rätt för sig mot någonting där man bara följer ett regelverk. Och lite av det har man väl sett då i socialistiska och kommunistiska stater, där man har försökt att liksom sätta upp tydliga regelsystem, övervakningssystem och grannar som övervakar varandra och sånt där. Att det, då får man en sorts omoraliskt samhälle för att man ersätter den moralen som fanns där. Och i Kina så ser man att det finns en väldigt låg tilltro mot medmänniskor i samhället. Man har hög tilltro till sina allra närmaste, men annars så är det en ganska hög misstro mot varandra. Och den här typen av system kommer ju förstärka det, tror jag. Det ingår ju en sorts angiveriverksamhet i det här, om inte i verkligheten så i tonen och anslaget för den här typen av tjänst. Ja, och det kan... det finns så mycket som man skulle... Alltså jag bara tänker så här, man står där och väntar på röd gubbe, samtidigt så damen som står på andra sidan faller ihop. Bara det att jag då säkert i någon sekund tvekar och springer över gatan och hjälpa henne. För att jag har blivit så inprogrammerad att går jag över röd gubbe nu så kommer jag inte att komma med tunnelbanan sen. Det är ju hemskt. På något sätt. Och samtidigt, om man tittar med självkörande bilar, vad kommer att hända? Nu gissar jag väldigt mycket, men vi har självkörande bilar. Alla som växer upp vet att alla bilar som finns, de stannar för mig. Att gå över en gata när det kommer en bil är ingen fara. Mm. Alltså, för bilen stannar. Mm. Helt plötsligt så har vi, alltså det här med att ha övergångsställen. Vad spelar det för? Jag bara går ju rakt ut, bilarna kommer anpassa sig. Jag behöver inte bry mig, jag kan gå och kolla i telefonen, det kommer inte hända mig någonting. Mm. Vilket gör att det blir omöjligt att köra bil, för det kommer bara gå folk så här över gatorna överallt. Bilarna kör sig själva. Ja, men då kanske vi måste ha det övervakningssystemet för att inte få... Alltså, det kommer att bli väldigt komplext där. Ja, det som blir ännu värre, och det här är någonting som flera har skrivit av, som har valt AI, liksom etik och moral och sådana frågor. Så att i det scenariot då, om det är... Det händer en situation, för allt kommer inte gå att kontrollera. Det kommer finnas som kaosartade faktorer som alltid kommer ge oförutsägbarhet i hur saker utspelar sig. Kommer en situation i vid övergångsstället där den självkörande bilen tvingas välja mellan två dåliga alternativ, och där det finns någon typ av algoritm, kanske baserat på social credit score, att okej, jag kommer behöva köra över den här personen eller den personen. Men den här har en högre credit score, då tar vi den. Ja. Den typen av beslut, att det ska avgöras då av en algoritm som är baserad på någon typ av AI-baserat svartlåda-system. Det känns ju som en väldigt otäck värld. Mm. Och den typen av beslut kommer ju, allt eftersom AI får mer beslutande rätt, så kommer ju den typen av situationer att inträffa. Mm. Och det blir ju väldigt konkret och extra läskigt när man beskriver liksom den typen av fysiska situationer där faktiskt någon dör. Mm. Men det är ju samma typ av beslut som fattas av AI-system, när en får ett lån, en annan får inget lån. En får tillgång till utlandsresor, en annan får det inte. Så det är ju liksom death by a thousand cuts. Liksom att nu är det små sår som de här systemen skär upp, och som samtidigt då luckrar upp det här systemet och hur vi ser på det som medborgare i ett samhälle som har den här typen av aktiviteter, där de extrema exemplen
där en AI får bestämma vem som lever och dör. Det är ändå på väg på samma resa. Så finns det någon gränsdragning när man säger att den här typen av beslut, det kan AI få tillåta, för det har inte så stor påverkan på människors liv. Den är ju omöjlig att sätta den gränsen där. Möjligtvis liv och död, men om man får ett lån eller inte, det kan avgöra hela ens livsöde också. Ja. Så att definitivt en komplex situation. Mm. Sen är frågan om man kan medvetet liksom bygga in etiska ställningstagande och hur man ska göra kring det. Som det är idag då, i och med att maskininlärning är så pass dominerande. Jag tror inte maskininlärning är dominerande i social credit score, utan där har vi med någon som sitter och bestämmer vad som, hur olika faktorer värderas. Men de flesta andra system så är det maskininlärning som det handlar om. Och då baserar man det på stora historiska datamängder. Och det finns inte en datamängd som inte innehåller fördomar och bias av olika slag. Så det är det vi vill göra, att vi vill befästa och förstärka rådande orättvisor i de här systemen. Hur kan vi få AI-systemen att se sambanden hur det borde vara i ett datamaterial, hellre än att bara efterapa den befintliga situationen. Så det är en stor utmaning för de här AI-systemen, att synnerhet och etiska, moraliska överväganden, men också andra sammanhang där det finns fel av olika slag i grundmaterialet, att få de systemen att inte återupprepa de felen. För vi vill inte bygga in samma svagheter som fanns i det historiska materialet i det nya. Mm. Det tror jag nog att det finns en möjlighet att göra, men då måste sättet man utför de här förfinas med rådande implementation. Då är det liksom, man lär det på materialet, sen får man en svart låda, sen tillämpar man. Den försöker ju hitta i och för sig liksom mönster att se igenom bruset i datan, så det tar ju bort en del av de här felaktigheterna. Men det finns en stor risk att inbyggda generella bias och fördomar fortsätter. Och även då felaktigheter i bedömningar, liksom bilder som är svåra att säga om det är en katt eller inte. De felen byggs också in när bristerna finns i grundmaterialet. Mm. Så det är också sättet som man ser på hur de utvecklas och vad man har för målsättning med det här. Och att man inser vilka begränsningar som finns beroende på den metodik som man använder till det här. Det finns ju samtidigt en övertro att maskinintelligens är överlägsen och ofelbar. Mm. Det är flera av er som har skrivit det i sär, att kan man ersätta då mänsklig arbetskraft så försvinner misstagen. Det gör de inte. Mm. De kommer finnas där fortfarande, om inte annat för att misstagen finns i datamaterialet som det här är baserat på. Men det finns många andra sätt som det kan bli fel också. Och det är där det är så, nu pågår det ju forskning där med den här svarta lådan du pratar om. Det är det som gör det så svårt också, för det är så himla svårt att ta reda på vad det var som genererade det här felet också. Mm. Men jag pratade med Anders Apteg om de här bitarna som är en av, han har jobbat här tidigare och är nu väl expert kompetens mot regeringen inom AI-frågor, tror jag. Ja, precis. Och den största meriten är väl att han har varit någon typ av AI-chef på Spotify. Ja, precis. Det är inte en lätt position. Nej. Så han är insatt, kan man säga. Ja, och då diskuterade vi just det här med svarta lådan. Att liksom men det finns tekniker för att utvärdera bakåt för att kunna ta reda på vad var det som ledde till det här felet. Och det blir jätteviktigt i bilolyckor, det blir viktigt om vi har flygplan eller vad det kan tänkas vara där det sker ett haveri, så måste man ju kunna titta tillbaka. En algoritm är ju lätt, den är ju bara räkna baklänges, färdigt. Men de här svarta lådorna är mycket, mycket svårare då. Även om det går så är det svårt. Ja, det behöver finnas en vilja att göra det också. Ja. Och den viljan tror jag inte kommer finnas där förrän det kommer lagstiftning kring det här. Nej. Att man vill ha då, och det kommer nog vara självkörande bilar som kommer leda den utvecklingen, för att man inser att när olyckor börjar ske, och det har ju redan börjat ske då, så behöver man kunna komma till någon förklaring, och än så länge så vill man fortfarande då kunna peka tillbaka i någon typ av beslutskedja och säga att den här personen är ansvarig, och det är den vi ska stämma, eller det är den som ska hamna i fängelset. Där tror jag att man kommer behöva ha en lite mer nyanserad bild av ansvarskedjan, men åtminstone då att man kan utreda vad som hände, vad som gick fel, och försöka då
Finns det en brist i den här svarta lådan att man faktiskt kan gå in och ändra på den eller ha någon typ av kontrollsystem som man lägger på det som gör att man inte återupprepar sina fel. Och där har vi nu stora potentialen i sådana här system att de fortsätter att lära sig så att man får hela tiden en bättre och bättre system. Sen kan man ju inte begära att de ska vara ofelbara, för det kommer de inte vara. Men man vill ju då, till exempel i de självkörande bilar, att de ska vara minst lika bra som mänskliga förare. Men ribban kommer att ligga betydligt högre. Så säg att en mänsklig förare skulle köra ihjäl en person, eller 100 personer, medan motsvarande AI kör ihjäl en person. Det är liksom den 10-100-falt, 1000-falt större säkerheten som man kommer begära. Och det tycker jag också att man ska göra. Även om man kan säga, har man en AI-system som är dubbelt så bra som mänskliga förare, då skulle man ju halvera antalet dödsfall i trafiken. Det borde man införa med en gång. Jag tror inte man kommer acceptera det, för då har man inte den här naturliga viljan, vem var ansvarig. Så att man höjer nivån, man höjer ribban på det, och det ska man nog göra. Men frågan om hur den balansen ligger där, det kommer vara något som diskuteras väldigt mycket när man sen börjar lansera de här på riktigt självkörande bilarna. Och de första dödsolyckorna inträffar. Ska vi hoppa in på sista? Ja, jag ska bara se om det var något annat. Jag tror vi täckte in jag det mesta. Vi har varit och som ni märker så glider de ju in i varandra, de här ämnena. Kanske någonting kring superintelligens, för det är också någonting som flera skrev. Kanske inte fokus på det, men ändå till exempel lite koppling till autonoma vapen eller allmänt då sättet som AI utvecklas, att man är rädd för att superintelligens då kan utvecklas och att det leder då till att vi alla dör. Antingen med goda intentioner i bakgrunden eller med onda intentioner. Och den typen av AI-system som utvecklas nu, alltså tillämpningar av en teknisk tillämpning av teori, den är nog ganska ofarlig. Att det kommer inte dyka upp några medvetna system utifrån den typen av tillämpning. Sen så finns det tanken om då att det krävs en generell superintelligens, alltså en intelligens som överskrider vår mänskliga intelligens på alla möjliga sätt. Social förståelse, intellektuell förståelse, förmåga och allt möjligt. Jag tror definitivt att smalare, riktade, specialiserade system kan döda oss också. Och det är inte säkert att de här generella kommer att döda oss heller. Då. Så att det finns både värre saker med smala system och kanske lite överdrivna faror kring de här generella systemen. Och smala system, då är det ju exemplet i det här paperclip. Ja, precis. Alltså att vi gör en supereffektiva AI-systemet som har fått som order att skapa så mycket gen som man kan göra som möjligt. Och den infiltrerar alla våra system och bygger gem av våra döda bitnande ben och så vidare. Tar långsamt över alla galaxer och mycket gen blir det. Ja, precis. Så det är nog en större fara att en sån smalare variant löper amok och liksom tappar kontrollen. Men de är ju mer kontrollerbara för att de är smalare. De har inte använda kompetenser. De är begränsade i sin förmåga helt enkelt. En generell intelligens, den tänker man ju sig då också att den vet vad vi kommer att sätta för motåtgärder innan vi har gjort dem. Ja. Så att den är väldigt svår att begränsa på det sättet. Den är smala. Den kan man lura så att säga, för den har inte det. Den har så smalt. Exakt. Smalt fokus och begränsade förmågor. Ja. Medan superintelligensen då tänker man sig att så fort en superintelligens har uppstått, då kan den skapa en version av sig själv som är bättre än sig själv. Det här brukar också vara någonting som man blandar ihop lite grann, att man pratar om superintelligenta robotar, alltså någon som har sån fysisk uppenbarelse. Men för att den här snabbheten, att exponentiella utvecklingen av superintelligens skapar en bättre version av sig själv och så rullar det på. Det kräver ju att den är helt virtuell, att den är helt mjukvarubaserad eller databaserad. Och så är det ju inte riktigt, alltså någon typ av
koppling till den fysiska verkligheten har ju alla de här systemen. Men det är sant att när den väl kommer över den tröskeln, då kan det gå väldigt, väldigt fort. Men det är ju baserat på en missuppfattning, tycker jag, om vad superintelligens är. Att man definierar då som att de är bättre på alla möjliga sätt än människor. Och därigenom då kan förutsäga våra motåtgärder och konkurrera ut oss på alla möjliga sätt. Men det är högst osannolikt att en superintelligens skulle bli bättre på alla möjliga sätt samtidigt. Ja, just så. Så vi kommer ju, nu ser vi ju att AI-system är bättre än oss på många specifika smala förmågor. Och kanske kommer de bli bättre på allmän intellektuell förmåga. Att de kan resonera och jobba deduktivt och som andra sådana saker av intellektuella aktiviteter. Men att de ska bli bättre på alla möjliga olika sätt precis samtidigt är osannolikt. Och märker man då att de blir bättre på något sätt, då kommer ju det att pressa fram motåtgärder också. Att man hittar sätt att kunna begränsa deras förmågor på olika sätt. Läser man då Nick Boströms bok om superintelligens, så beskriver han ett väldigt kreativt sätt att kunna beskriva alla möjliga motåtgärder som vi kan komma på, och sen beskriva hur superintelligensen kommer på andra sätt och kringgår det. Men det är ju ett uttryck för mänsklig kreativitet, hans kreativitet, att kunna förutsäga saker som händer. Så det är ju samtidigt då ett exempel på mänsklig kreativitet av ett slag som AI-systemen fortfarande är ganska dåliga på. Men jag tror att i och med att allting inte kommer på samma gång, så kommer man testa saker, den kommer komma runt vissa saker, där man testar nya saker. Det kommer inte ske allt på en och samma gång. Så jag tror att farhågorna är lite överdrivna när det gäller det, och att man beskriver på ett lite begränsat sätt då. Sen en sista sak kring den här superintelligensen då, att när man kopplar den till fysiska, liksom till mördarrobotar, det här är väl också med som en punkt där, då är det viktigt att man är tydlig liksom med vad som är intellektet i en sån del och vad som är dess fysiska förmåga att påverka sin verklighet. Och all typ av sån fysisk utveckling, den är liksom långsam och synlig. Det som är läskigt då med superintelligens, som är helt virtuell, det är ju att vi kanske inte upptäcker den. Den kanske redan finns nu dolt i något system någonstans och håller på att utveckla sig själv och samla upp olika resurser. Men även där, för den typen av grejer, även om den kanske redan finns någonstans, det tror jag inte att den gör, så är den begränsad. Den kommer ha en nischad del. Vi kommer vara smartare på en del andra sätt, och vi har andra förmågor att kunna begränsa och stoppa den och upptäcka den. Men det är ändå skillnad på den virtuella aspekten av AI:s intellekt, om man ska kalla det, och dess fysiska manifestation och på förmåga att kunna påverka verkligheten på olika sätt med robotklor och vad det kan vara. Lever vi i en simulation? Nej. Så är du säker? Jag är säker. Ja. Tar vi nästa ämne? Ja. Blockchain. Och du sa att det var inte så många som hade skrivit kring det här. Nej, det var ju ett lite smalare ämne. Ja. Framförallt, alltså för mig så har ju blockchain blivit... Blockchain är ju för mig en del i det här som är intressant förvisso. Men det blir snarare ett samlingsnamn, lite som AI. Egentligen bara en paraply för många andra saker. Blockchain i sig är ju egentligen inte mer än ett sätt att lagra data och ha spårbarhet på den här datan bakåt i tiden. Men det finns så mycket mer i blockchain som jag tycker är spännande, och då är det lätt att man glider in på bitcoin kanske, som ändå har bevisat att det går att nå ett konsensus kring en blockchain under lång tid. För att bara för att vi har en blockchain, så jag kan sätta ihop en blockchain på min dator här, liksom snabbt så klart. Det är ju liksom inget konstigt, det är inte mycket konstigt än att kasta upp en Mongo-databas eller vad som helst. Jag kan göra en blockchain på ett papper. Ja, precis, exakt. Men att gå från det och att göra den här blockchainen uppe på internet och samtidigt få alla att komma överens på något sätt. Alltså det är det som är storheten, att det går inte att ändra någonting i den här. För har du ditt papper så är det ingenting som hindrar mig från att ta ditt papper och ändra lite. Men det går inte i bitcoin, och det har visat sig att du har en, nu vet jag inte vad market capen är nu, men det är många miljarder dollar.
som står på spel. Att, alltså, lyckas man hitta ett sätt att knäcka det här, mm. då är man rik. Men det har inte gjorts på över 10 år. Nej, och antagligen hittar man ett sätt att knäcka det här. Då blir det snarare att ingen blir rik. då försvinner hela värdet. Ja. Och det finns ju lite sådana... ska vi säga, grundantagande kopplat till blockchain är delvis, men i synnerhet bitcoin då, att man antar att det är allas intresse att inte knäcka det här systemet, som dessutom är extremt svårt att knäcka. Mm. Där finns ju verkliga styrkan i det, och precis som du säger så är bitcoin en väldigt viktig del av det här för att den har verkligen bevisat att det funkar. Mm. Sen att den överskuggar allt det andra, den skugga är för stor i dagsläget, och det gör också att ett ämne som egentligen borde ha ganska distinkta gränser blir lite suddigt, och man blandar ihop lite vad blockchainen egentligen tillför i det här. Och lite samma med AI där, att det är också någonting som borde kunna vara lite tydligare definierat, men det finns massa relaterade saker och saker som får mer uppmärksamhet och fokus och betoningen det kanske borde ha i sitt sammanhang. Så bitcoin är väl både en sån sak som är så extremt viktigt för att bevisa att det här verkligen funkar i ett sammanhang som betyder väldigt mycket, där liksom insatserna är jättehöga, samtidigt att som det kastas en skugga över hela området som gör att andra tillämpningar av blockchain kommer i skymundan, och att man kanske också man tappar perspektivet på vad det är och vad det skulle kunna vara. Men om vi tar det antagandet då att det är allas intresse att få det att funka, så tycker jag att det är inte självklart att det är så. Mm. För säg att vi har en säg att bitcoin skulle dominera en viss nationell marknad, vilket delvis gör nu att bitcoin är väldigt stort i Kina till exempel. Eller ska man säga att bitcoin är väldigt stort i den kriminella sfären, vilket också stämmer. Så skulle någon vilja gå in och sabotera, alltså de är inte ute efter att stjäla de medel som finns där, utan de är ute för att sänka det ekonomiska systemet. Har man då en valuta eller en, ska vi säga, det är ju mer av en värdedepå egentligen, så som det används idag, i och med att det inte används så mycket som betalmedel, utan en mer en spekulativ värde. Vad heter det? Community, eller vad säger man på engelska? Vad säger du? Ja. En commodity. Commodity, tack. Säg att den skulle vara så pass stor på den kinesiska marknaden, jag vet inte exakt hur stor den är, men säg att den skulle vara 10% av hela deras ekonomi. Om de skulle bli osams med någon, Trump till exempel, eller Nordkorea, eller någon som har en kvantdator som med förmåga att kunna knäcka den svåra matematiska beräkning som görs när man beräknar ett system, eller kanske via att hacka sig in i massa enskilda bitcoin-server, att man gör en 51% attack mot dem. Mm. Då kan de inte stjäla innehållet, men de kan sabotera hela systemet. Mm. Och skulle 10% av Kinas ekonomi plötsligt försvinna, då skulle ju resten gå i fritt fall också. Mm. Så den typen av ekonomisk terrorism, där man då inte kan basera det på det här antagandet om att det är allas intresse, den finns ju där som en verklig risk. Ja. Eller som det här kända exemplet då med The DAO, där det var någon som utnyttjade en bugg i de smarta kontrakt som beskrev hur tjänsten fungerade. Gjorde att en, 60 miljoner kronor tror jag, försvann i värde utan att någon fick det värdet. Och så spekulerades det om att okej, men man kan spekulera i att Ethereum kommer tappa i värde och sen så kan man få igen pengarna på det sättet via ett bettingbolag eller någon typ av blankningssystem, någon typ av värdepappersinstrument eller något liknande. Så möjligtvis har någon som tjänar några miljoner på det genom att nolla 60 miljoner på någon annans värde, så finns det ju olika sätt att manipulera på det sättet också. Det finns ju ett praktiskt exempel där man har bara utraderat en del av
värdet i en sån här kryptovaluta utan att någon synligen fick någon nytta av det. Så att de antaganden där tycker jag att man kanske borde diskutera lite mer hur säkra de är, inte bara att ta dem för självklara. Så både då intentionen att det är allas intresse att man jobbar med det här, och sen också de förmågan som finns till exempel med hackattacker och med kvantdatorer eller andra sätt som kan beräkna den här svåra matematiska grejen eller bryta krypteringstrafiken som finns emellan och därigenom sabotera systemet. Och samtidigt lyckas du med det, då är egentligen allt vi känner det, då det drabbar inte bara bitcoin, det drabbar ju alla banker, alla, alltså det finns egentligen inget skydd mer än guld då. Alltså, i princip, för det är samma, det är ju samma tekniker som används, så lyckas du, både ja och nej ska jag säga, för att skillnaden med blockchain baserade ansatser, och det är också styrkan, det är ju att de är helt decentraliserade och de är deras API så att säga, det är det som gäller. Banksystem och sånt där kan man stänga ner dem. Mm. Man kan byta reglerna, man kan ändra saker. Mm. Men med en blockchain går man in och ändrar systemet där, då drar man ju undan mattan från hela systemet i sig. Och det gjorde man ju faktiskt med Ethereum, att man gjorde en fork. Ja, och sen så har man två, och det är det som ger vi Ethereum Classic där så småningom. Mm. Så det är ju ändå skillnad där, att har man ett system som ska vara helt regelbaserat, helt öppet, helt decentraliserat, då är det mer öppet för den typen av attack och påverkan också. Mm. För att det finns ingen som kan stänga ner det på ett enkelt sätt. Mm. Men det är ju styrkan i det också. Mm. Precis. Och det är ju här som svårigheten, och det här har vi pratat om mycket, att man hamnar ofta i en monoritär applikation på något sätt. När man pratar kryptovalutor, det är svårt att hitta de här applikationerna som inte är kopplade till en valuta på något sätt, även om det finns mycket försök, alltifrån chattapplikationer och så här, men någonstans så finns den här spekulativa biten i bakgrunden ändå. Och du som har läst dem här nu, har du hittat något att, oh shit, det där var spännande? Eller? Alltså jag har inte läst så mycket specifikt om det just nu, utan det är ju olika delar som kommer från olika håll. Mm. Och, Bitcoin och blockchain, det är ju saker som påverkar samhället och där det finns en väldigt stor potential till att göra nya spännande saker som går bortom att vara ett betalmedel eller någon typ av investerings commodity som då hamnar i skuggan av de här sakerna, men som jag är övertygad om kommer att inträffa. Det är liksom en potentialen i den här tekniken som då har bevisats fungera tillräckligt bra med bitcoin, den är för stor. Mm. Men det är ändå inom vissa avgränsande områden. Så det fanns en period på börsmarknaden innan många förstod vad liksom blockchain egentligen är, och den gäller fortfarande till viss del, där olika företag la till blockchain i namnet och så plötsligt fick de 30% högre aktiekursen eller 300% högre aktie kurs utan att egentligen ändrat någonting. Var det Kodak eller någon? Det var någon sån här stor klassisk amerikan. Nej, det var inte Kodak. Ja, det var flera företag. Men det fanns så här, liksom bara helt out of the blue så lade de till blockchain. Och de bara gjorde ingenting. Så fick de liksom en ökad market cap. Ja. Vilket betyder väldigt mycket liksom för företagen. Att även om inget verkligt har förändrats i värdet, att de värderas mer på börsen, det gör att de får helt andra möjligheter. Ja. De kan liksom köpa upp andra företag genom att ge dem optioner på sitt marknadsvärde och sånt där. Så att det har verklig effekt då. Men de områden där blockchainen verkligen har en killer feature och ger nytta, det är ju när det finns ett behov och nytta av att ha ett decentraliserat system. Mm. Där det finns ingen central nod som bestämmer hur saker går till. Och också där man har den här kedjan av datan som inte går att förändra. Mm. Precis. Och det är inte så jättemånga tillämpningar där man behöver det. Nej. Men det finns ett par viktiga tillämpningar där man faktiskt behöver det, som till exempel då transparent bokföring kan vara ett sätt att man
Man gör bokföringen, den är omedelbart tillgänglig och man kan inte ändra den efterhand. Såklart så kommer det ju vara att man behöver ha ändringsposter i senare blockchain. För det kommer ju finnas en mänsklig faktor där man satte decimalkommat fel någonstans. Men då har man ändå hela historiken. Liksom. Spårbarheten finns där. Och det finns ju egentligen i all bokföring så finns ju den intentionen att man ska jobba på det sättet. Men den går inte att säkerställa på det sättet som man skulle kunna göra med den här. Mm. Den kan inte manipuleras i efterhand som den kan göras med andra typer av manuella eller digitala system. Röstningar av olika slag, det kan vara demokratiska val, det kan vara att man äger en andel i ett Ethereum-baserat företag där man då har rätt att rösta om inriktningen på företaget och vad man ska göra eller liknande. Där har vi också en väldigt bra tillämpning. Och där man har då spårbarheten som en viktig del, decentraliseringen, alltså minska risken att någon typ av central aktör är illasinnad, man litar inte på sin regering eller valmyndighet, eller att den kan utsättas då för en manipulation, liksom end point of failure i ett sånt system. Ersätter man med ett decentraliserat system så har vi fördelar där. Så både för alla typer av mindre eller större omröstningar upp hela vägen då till demokratiska val. Skulle man ha ett decentraliserat internationellt system som kanske FN har hand om, där varje land har sin egen server och där varje nationellt val används av den här, då får man ju en extrem trovärdighet och transparens gentemot världssamfundet. Men det kommer ju inte hända, för att det finns ju allt för många som inte vill ha den transparensen och det finns många mäktiga aktörer som vill kunna manipulera på olika sätt i sådana sammanhang. Men det skulle ju vara en perfekt tillämpning av den här tekniken. Och igen då, att killer features är decentraliseringen, ingen central nod, och att man har den här absoluta spårbarheten. Men skulle man implementera ett sådant system och sen sitter någon med en kvantdator i Area 51 och kan bräcka de här, då sparar vi ju den tills det verkligen betyder någonting. Men det kan vi inte riktigt veta hur säkra de här systemen är. Men då är det ju ändå i sådana sammanhang där man i så fall vill göra någon typ av nästan terroristaktivitet och blanka ut värdet kring det här. Men skulle det användas för valsituationer någonting, då skulle man kunna göra någon typ av attack där. Men det är ju absolut det mest säkra systemet som vi någonsin har sett. Så potentialen finns ju där. Men även om du skulle kunna knäcka, det du knäcker egentligen är ju fortsättningen. Du har ju fortfarande spårbarheten och transparensen kvar ute på noderna. Men du kan förstöra så att säga systemet då för kommande framtid. Men man tappar inte historiken. Då tappar man ju systemets förmåga att själv reglera sig. Då behöver någon komma in utifrån och reda upp saker. Och det är ju också en killer feature som finns i systemet. Men i sådana situationer så vill vi ju att någon ska komma in och fixa till det. Men för Bitcoin så finns ju inte den möjligheten, utan man har skapat ett självreglerande system. Kan vi ta en paus där? Det kan vi absolut göra. Jag tänkte, jag måste iväg nu. Ja, jag ska också gå och checka. Vi tar en kort paus och sen så lägger vi in kanske bara 10 minuter till för att avsluta det där. Vi gör så. Vi håller på med Bitcoin, blockchain, kontrakt, så drog vi. Vad hade vi kvar? Vi har inte pratat miljöpåverkan till exempel. Nej, och det är en jätteviktig del i det här. Alltså det är en ohållbar modell så länge man använder sig av proof of work-konceptet för att lägga till nya block på blockchainen. Och Bitcoin använder ju det och använder extremt mycket energi för att genomföra de här. Att upprätthålla, det är ju priset man betalar för att upprätthålla nätverket egentligen och upprätthålla transaktionerna och kontrollen av att... Du säger att det är priset... Transparensen. För att åstadkomma det på ett sätt där man har ett helt decentraliserat system. Jämför man då med banksystem som gör ju samma sak, att de utför transaktioner, så gör ju de det med en bråkdel av den energiåtgång som krävs för det här. Och det är för att man vill ha den här liksom tävlingen som finns
mellan de olika noderna, för att det är det som ger motivationen, incentive för att delta. Och sen lyckas man lösa den här svåra matematiska uppgiften då, som krävs för att mina, för att slutföra ett block och lägga till det, så får man ju också en belöning då i form av lite bitcoin eller lite ethereum. Precis, du har möjlighet att skriva in en transaktion i det blocket du minar som gör att, och det här har ju hänt ibland, ja, att om man vinner den här så i blocket så får man sist lägga till. Nu minns jag inte hur många, det där kommer ju ändras i maj och halveras då, hur många bitcoin man får vid en mining. Men det har ju hänt att vissa miners har schabblat och skrivit fel adress i det här sista blocket. Och det som händer då är att då kastar man det här. Och det är ju ändå, vad är det? Är det 1600 bitcoin? Men det är rätt mycket man får. Eller 160 bitcoin eller något sånt här för varje block. Så det är ganska mycket pengar att kasta ut i. Det är ju intressant att den mänskliga faktorn kommer in. Ja, visst. Och förstör hela det perfekta logiska systemet. Precis. Men då är det ju, i och med att det är inbyggt i förutsättningarna för just bitcoin då, att man halverar belöningen vid vissa jämna intervall, eller inte jämna intervall, det är baserat på antal transaktioner eller någonting matematiskt som beror på hur det här, hur det utspelar sig. Man är någorlunda förutsägbart hur ofta den kommer halveras. Och sen också att den här matematiska uppgiften blir gradvis svårare hela tiden. Som en reflektion då av det totala nätverkets kapacitet att räkna ut den här. Uträknat på en sannolikhetsmässig grund att det ska ta ungefär 10 minuter mellan varje nytt block som läggs till då. Så det hjälper ju inte att hårdvaran vi har idag är så mycket snabbare än vad den var för 10 år sedan. Det spelar liksom ingen roll, för att svårigheten per block ökar hela tiden för att matcha det. Det blir väl intressant, jag vet inte vad som brukar hända då när den här belöningen halveras, för plötsligt så blir ju kapaciteten värd hälften så mycket. Det diskuteras jättemycket, och det är egentligen precis samma diskussion som man har i aktier. Alltså är det här redan, har man redan räknat in det här värdet? Det är det som diskuteras nu. Eller kan man se att värdet kommer att gå upp för att det blir svårare att få tag i nya bitcoin? Eller kommer det som, ja, vad kommer hända? Ja, men, det kan man säkert titta tillbaka till för några år sedan när det hände senast då, men jag minns faktiskt inte hur det var. Men det är mycket diskussion om det redan är räknat. Kommer det stanna upp då? Kommer det plötsligt bli olönsamt då att mina de här nya? De som håller på att mina, de kanske behåller, men kanske inte får in de här nya miners som finns, för att det inte är värt att investera i ny miningutrustning för att belöningarna minskas så pass mycket. Men då, jag vet inte. Samtidigt kommer då datorkraften att sjunka, vilket kommer att göra att det kommer att ta längre tid att mina ett block, vilket kommer att göra att svårigheten kommer att minska. Så att det är dynamiskt åt båda håll, så att säga. Så antagligen, om det här problemet fanns, så hade det antagligen stannat upp redan nu. Så man har nog hittat den här balansen då, som gör att det ändå drivs på. Men frågan är ju hur det påverkar då värderingen av bitcoinen också när man ser framåt. För bitcoinen har ju fått då ett spekulativt värde där den egentligen inte har något verkligt värde, och där den beter sig mer som en begränsad resurs som guld eller olja eller liknande. Guld är ett bra exempel i och med att guld, eller fan, används till smycken, har inget praktiskt värde. Det används till en massa andra saker som har praktiska värden, men bitcoin i sig har ju inget värde. Det är nog rätt så bra att jämföra med guld, för du har ändå ett praktiskt tillämpning i guld, även om den inte är så stor. Alltså du använder den i halvledare och sådär, komponenter, så att det finns ju ett inboende värde, och det ser man ju i bitcoin också, att bitcoin idag inte, vi har ju de här bitarna kring att det börjar komma in. Du har ju möjlighet att skripta grejer även i bitcoin, liknande ethereum, men kanske inte riktigt lika, det var inte designat för det från början, men det finns möjlighet att hänga på den typen av delar. Så att man diskuterar ju ändå om bitcoin kan också bli bäraren av smarta kontrakt. Och då skulle det ju också, förutom pengavärdet, också ha ett tillämpningsbart värde likt ethereum. Jag vet inte, det är ändå tanken med bitcoin är ju då att det ska vara ett betalmedel från början.
Det har blivit mer av en något typ av värdepappersinnehav. Men som betalmedel så har du fortfarande en del fördelar som man inte ser i andra typer av betalmedel. Så det man kanske glömmer bort då när man använder sitt Visa eller Google Pay eller något annat sånt relaterat system som använder det traditionella bankingsystemet, är att det känns som det går omedelbart. Man transaktionen verkar gå igenom, jag får min produkt och sådär. Men den verkliga transaktionen slutförs inte förrän ett par dagar senare, och när det gäller andra typer av finansiella transaktioner då kan det ta flera veckor innan det är färdigt. Så bitcoins ungefär 10 minuters period, sen tar det kanske 10 minuter till innan det fördelats ut till alla noderna. Men säg 20 minuter, då är den färdig hela transaktionen. Det är fortfarande den snabbaste vägen fram till en slutförd transaktion. Andra transaktioner som kanske tycks gå snabbare, de har en risk inbyggd i systemet. De har en tillit inbyggd i systemet. Att man litar på att den här transaktionen kommer att gå igenom. Och antalet transaktioner som inte går igenom är så pass litet. Så att bankerna eller Mastercard eller vem nu som tar risken i det här sammanhanget. Det är förhållandevis liten och förhållandevis förutsägbar. Jämför man då med bitcoin där det finns ingen tillit någonstans, för det behöver inte finnas utan systemet sköter det, då får man den här kortare tiden då till slutförd transaktion, men en längre väntetid från transaktionstillfället då, i och med att man inte har tilliten. Men det är väl ändå det som lockar banker och andra som jobbar in finans, att de jobbar väldigt mycket med olika typer av blockchain inspirerade upplägg, för att de ser att de kan minska sina risker, de kan förkorta den verkliga transaktionstiden till en bråkdel av det de har idag. Och antagligen att de kommer göra det i form av privata blockchains, eller som kanske är distribuerade mellan, ska vi säga, kända och pålitliga parter. Säg att alla storbanken har sin egen nordiskt nätverk, då är alla liksom med i samma spel på något sätt. Eller säg att man har det på en regeringsnivå. Man kan fortfarande ha en form av distribuerat nätverk som skapar en viss typ av säkerhet och tillit, men samtidigt som man har kontroll över det. Och det är en helt annan typ av tillämpning. Likheten är att man utnyttjar blockchain för att få då en immutable ledger, alltså ett protokoll som inte går att förändra i efterhand. Men det man är ute efter är den här förkortade transaktionstiden, den minskade friktionen i och med att det går enklare och billigare att utföra de här. Och jag ska kommentera lite det här med, i Sverige så är vi ju lite unika, även om andra länder, Norge är ju också med, men vi har ju Swish. Och det har ju gjort att Swish är faktiskt realtids, det är inte bara upplevs som realtidsclearat, utan det clearas faktiskt i realtid även på banksidan, ja, så att säga. För bankerna som är med i det systemet så går transaktionen igenom när den upplevs gå igenom, och vi vet ju att det går snabbt. Så det är lite speciellt, men tittar vi i USA så har man ju inte alls det på det sättet, och jag tror inte i större delen av Europa heller, utan det är precis som du säger, det är körningar som görs på nätterna, stora gamla, jag tror det, gamla system som ligger och tuggar och kör igenom de här. Det är väldigt mycket system byggda på nya system, och sen så får man ihop det med tejpklister och annat. Och sen, som du säger, vi har ju e-kronan, har ju annonserats nu hur den är tänkt. Det finns ganska mycket att läsa om den om man går in på Riksbankens hemsida, för det är ju Riksbanken som kommer utfärda den i så fall. Och det är ju precis som du säger där, att man kommer, som de har valt att bygga upp det nu i alla fall, så pratar man om deltagare, och en deltagare, det är det som miners är i Bitcoin till exempel. Alltså en deltagare då är den som säkrar nätverket, och här får man ansöka om att bli en deltagare, men rimligtvis så de som kommer att ansöka och bli godkända är banker, de stora bankerna i princip, som kommer att vara de som på något sätt balanserar upp det här nätverket och ser till att transaktionerna garanteras. Så det är en hybridform, att man behåller den gamla typen av tillit baserat på sin fysiska representation jämfört då med det som finns i Bitcoin, där strukturen på hela systemet då gör att man inte behöver veta vem som finns på andra sidan.
Men du nämnde då miljöaspekten kring det här. Och det här har vi ju det här problemet då med proof of work-systemet som samtidigt är möjliggöraren som gör att man kan ha ett sant decentraliserat system. Men tittar man då på hur mycket energi som används för att mina och hur mycket det ökar, så är det liksom ohållbart i längden ur en miljöaspekt. Mm. Och sen, hur ska man se då på den kostnaden som finns för att mina? Den är ju ackumulerad, så den är ju, finns säkert någon som har räknat ihop där liksom, hur mycket i hårdvaru- och energikostnader har använts för att mina de bitcoin som har minat hittills. Mm. Det är antagligen någon miljard eller två. Ja, men absolut, en stor procent av det du får ut som en miner går ju tillbaka till att investeras alltså i praktiken så handlar det om att du gör om energi till pengar. Mm. Det är ju ett sätt att omvandla energi till pengar. Och inte då sälja det på elmarknaden så att säga, som man kanske traditionellt har gjort. Och det är ju det jag tycker är spännande också, för här kan man ju hitta att sälja tillbaka energi till elnätet. Det kan vara lätt i Sverige, men det kanske inte är lätt i alla länder. Det kan vara långt till gridden, till att kunna leverera. Att då kunna sätta upp den här typen av mining farms ute på landsbygden med solceller och vindkraftverk och liksom lyckas ta vindkraften och göra om den till pengar utan att du är uppkopplad på ett elnät. Mm. Det är ganska häftiga. Ja, det tycker jag också. Det finns den aspekten av det också som absolut kan vara positiv. Och miljöaspekten påverkas såklart av vad man använder för energikälla när man minar saker. Sen finns det ju vissa saker man inte kommer ifrån då när det gäller att köpa in hårdvaror, hur den tillverkas. Yep. Så det finns ju en kostnad där också. Men den aspekten tycker jag bara är positiv då, att man kan, precis som du säger då, att man kan omvandla energi på ställen som inte har några kommunikationer, inte har några naturresurser eller någonting. Och sen så kan man plötsligt liksom trolla fram pengar i luften. Mm. Samtidigt så är det ju en hel del energi som kommer från andra källor som utnyttjas till det här som påverkar klimatet. Men att man kan se det då som att de pengar som läggs på att mina, att det motsvarar då liksom transaktionsavgifterna som finns i traditionella system. Och det finns också säkert någon som har räknat på det här. Absolut, om man jämför liksom de procent- och minimiavgifter och sånt där som finns i bankernas system, liksom procentuellt, hur förhåller det sig den till värdet som finns i det här systemet. Men då undrar jag om bitcoin kommer ha en så positiv jämförelse där, utan att det handlar om att man på något sätt flyttar kostnaderna, och sen i och med att det ändå verkar som att de på sätt och vis då pumpas tillbaka in i systemet och bygger värde, då gör det ju att man ökar ett värde av den här imaginära resursen som gör att det är ändå värt att fortsätta och lägga ny energi på det. Mm. Så det gör ju också att den är annorlunda än traditionella transaktionsbaserade system och även investeringssystem av olika slag. Men det vore ju verkligen hemskt om liksom den energi som smutsig energi som används för att mina bitcoin blir liksom tunga på vågen som kastar in oss i klimatkaos. Mm. Mm. Och nu är det ju liksom den storleksordningen på det. Att det är ett extra litet lands energikapacitet som används till det här. Skulle all den energin vara ren el, förnybar el, som dessutom inte tar elkapacitet från någon annan. Om alla var de här som solminar ute i öknen till exempel, då blir ju den effekten väldigt liten och de positiva sidorna överväger. Mm. Jag vet inte hur det ser ut. Jag har svårt att tänka mig att det är bara sån el. Men jag tror ändå att det är en ganska stor andel. Nu var det länge sedan jag tittade på de här bitarna, men jag har för mig att det är en ganska låg andel kolkraft i alla fall. Mm. För att det är lite olika. Alltså, mycket av de här, i alla fall förr var det så att mycket av de här miners i Kina framförallt, där det är inte som så att du kopplar in dig på kolkraftverket, det stora kolkraftverket, och köper energi ifrån elbolaget liksom. Det blir dels så avslöjar du att du har den typen av verksamhet och det är dyr energi och sådär. Så att du dyker sociala kreditskåren. Ja, precis. Så mycket tror jag har varit alltså, i princip kommuner där egentligen hela samhället är med kring det här, där man kanske bygger upp något mindre vattenkraftverk i någon liksom
och drar in de här pengarna och sen mutar man poliskår så att de inte drabbar. Alltså det har varit mycket sådana här grejer så, liksom. Ja. Så att det nästan blir den typen av verksamhet som ändå ganska ren el så. Mm. Men jag misstänker, och jag, nu har jag inte riktigt koll, men jag tror att kolkraften är rätt dyr i förhållande till solkraften. Jag tror det var väl några år sedan som solkraft sprang om kolkraft. Ja, liksom. Det är lite hur man räknar. Ja, nyetablering jämfört med nyetablering av kol och så vidare. Men det är ett ekonomiskt bättre alternativ nu i de flesta fall. Men även när man använder den får man titta på om den kraften som man utnyttjar till det här. Är det helt ny kraft som är dedikerad till den, då kanske det inte påverkar resten av energisystemet överhuvudtaget. Men annars finns det risken då att man utnyttjar den rena elen. Mm. Och det gör att behovet inte uppfylls av annat. Nej, och då kommer kolen tillbaka. Ja. Så det är också en komplex... Ja, men det är ingen lätt fråga. Och det här är ju verkligen så att det beror på från vilken sida man ser det. Man kan räkna på olika sätt. Och jag har ju sett undersökningar där man har jämfört bitcoin med bank. Och i bank då räknar man in allting från tjänstemännens bilresor till jobbet till liksom att köra och hämta ut pengar och underhålla bankomater och kortterminaler som ska tillverkas. Så man räknar in allt som bank liksom. Och en och annan bonus för chefsviktet också. Och då helt plötsligt så kan man se att det är mycket effektivare med bitcoin. Men då har man ju samtidigt inte den infrastrukturen, man har inte den utbyggnaden för vanliga konsumenter. Så, alltså jättesvårt vad man jämför här. Sådana saker påverkar ju. De ger jobb till folk, de ger effekter ut i samhället för att man köper produkter från andra företag. Så att på liksom bruttonationalprodukten så blir det ju inte alls samma effekt trots att man har samma kostnadsstrukturer på något sätt. Men klurigt att veta riktigt hur det blir, men det känns som de skenande energibehovet som finns där. Alltså tittar man på möjligheten att släppa lite grann på decentraliseringskontrollen och säga att okej, jag accepterar att att det finns ett nätverk av betrodda parter istället för att säkerheten finns i nätverket. Då försvinner ju de här energikostnaderna samtidigt som man kan få de positiva fördelarna med låga transaktionskostnader. Men då försvinner allt omligen det kanske huvudsakliga som drar folk till bitcoin, alltså den här spekulativa värdestegen som ibland går upp, ibland går ner. Man har ändå verkligen skjutit i höjden i vissa perioder. Så den ska vi inte glömma då, att det är en viktigt sätt att det är det som drar många till att använda bitcoin. Och även om det var tänkt som ett betalningsmedel i början som förkortade transaktionstiden, som gav möjlighet till nästan gratis transaktioner för de som inte hade möjlighet till det. Alltså, man kan tycka att transaktionsavgifterna för överföringar är pyttesmå när man lever i ett rikt land som vi gör. Men tjänar man $2 om dagen och sen så ska föra över $1 till en faktisk kusin i grannlandet, då är den dollarn borta för att man har en flat fee som tar hela den. Så den här typen av mikrobetalningar med pålitliga, nästan avgiftsfria transaktioner. Där har man ju en jättestor nytta med det här. Men det är inte så det utnyttjas. Ganska få av transaktioner på bitcoin är ju egentligen vanliga betalningar. Utan det är olika typer av placeringar. Eller kanske då att man betalar för någonting där anonymiteten i det här systemet är det man är ute efter. Hellre än smidigheten eller den låga kostnaden. Och här har vi också, om vi tittar i Sverige, så får man ju se då på skattereglerna också kring det här som gör att det är i praktiken omöjligt att använda det som ett betalmedel, för du måste skatta på varje transaktion du gör och redovisa dem då. Det är inget kul kan jag säga, för jag har fått göra det. Inget kul administrativt sett menar jag då. Precis, och det är ju också sådär att det här är blir ju liksom en svart ekonomi utanför nationella ekonomier, utanför planetens gemensamma ekonomi. Och oavsett hur man ser på skatter så är ju skatterna någonting som i huvudsak går tillbaka till samhället och hjälper oss att bygga upp liksom samhällsfunktioner och sånt där. Så har man en ekonomi som ligger utanför det så kommer ju den att tära på det som vi bygger upp
gemensamt. Mm. Så det är ju den mörka svarta sidan av det här. Sen finns det ju legitima användningsområden där man vill kunna vara anonym. Men de är ganska få ändå faktiskt. Mm. I alla fall för oss. Ja, exakt. För oss som bor i liksom ett demokratiskt rikt samhälle. Mm. Då behöver vi inte den här valutan. I andra sammanhang så kan man behöva det. Mm. Det gör ju också att det blir en ännu mer komplex situation. Mm. Och samtidigt om vi tittar på blockchain då, om vi tar det som samlingsnamn, så är väl min känsla lite att vi befinner oss här nu någonstans webben 98-99. Alltså så det den fasen. Ja, men vi kastar på vårt företag att vi har en webbshop. Vi sätter upp en webbshop bara för att vi vet inte riktigt vad vi ska sälja eller vad, men vi gör det bara för att det verkar vara hett just nu. Kan det magiska mot HTML till och med precis. JavaScript. Ja, kan du dynamiskt HTML eller så heter det. Ja, precis. Och vet du vad det är så får du jobb hos oss. Mm. Så kan du knappa ihop det här liksom. Lite där är min känsla med blockchain nu också att det börskursen sticker för att man har så många internetutvecklare. Och vi tittade ju och vi har diskuterat det. Vi har ju någon av de här essäerna som tog upp det här med Dubai som hade liksom då brandat sig som att allt går på blockchain. Precis. Dubai Smart City gör liksom massa olika spännande initiativ, men hur många av dem behöver egentligen använda sig av blockchain eller vinner på något sätt? Och lite förvånande då att en diktaturisk polisstat i princip då vill införa den öppenheten som blockchain möjliggör. Borde göra, absolut. För det har vi ju, även om vi sa att en av lockelserna med bitcoin är att det är anonymt och man kan hålla det liksom i den mörka ekonomin. Så är det ju extremt spårbart. Extremt spårbart som det är, även om det är anonyma transaktioner. Mm. Men lägger man till då också identifierbarhet, att man har identiteter som inte behöver vara samma identitet som man har i verkliga livet, men som är spårbara också, som är beständiga på det sättet. Men kan vara då en verklig identitet som också den är mer säker än andra typer av identiteter, för man har liksom blockchainen hela tillbaka till födelsen. Den är väldigt svår att fejka. Så den typen av extrema motsatsen till en anonymitet, den möjliggörs ju också av den här tekniken. Och att en stat och en kultur som annars är ganska stängd, att de skulle ha den här extrema transparensen både kring hur stat och region och offentligheten, vad de gör och deras transaktioner och deras bokföring, och även då deras medborgare, vad de gör för någonting ekonomiskt och till och med inom sociala medier, verkar osannolikt. Det känns som en extrem öppenhet som ingen egentligen är redo för. Nej. Och ett ganska stängt samhälle ännu mindre då. Men, det finns väl det här liksom många andra sådana satsningar att man vill göra någonting specifikt och sen så lägger man till blockchain som en liten krydda och så får man lite mer intresse för och lite mer investeringar kanske också. Mm. Men det finns ju någonting mer bakom det här smart Dubai. Det finns ju vissa tillämpningar där blockchainen är fundamental för att kunna använda den. Mm. Men där det gör störst nytta, det är ju sådana saker som jag tror att de kommer få svårast att genomföra just för att transparens är liksom inte riktigt det de är ute efter. Nej. Jag tror, jag får säga grattis, det här är nog den längsta vlogg vi har spelat in sen vid vloggarnas början. Så du har life goal achieved. Så sätt. Och det finns ju mycket mer man skulle kunna diskutera. Vi skulle kunna diskutera varje sån här. Ja, precis. Men förhoppningsvis har ni ändå fått, alltså det viktiga är ju att ni har fått reflektera och tänka efter lite. Vi har ju inte haft, det är ju en ganska teknisk utbildning att få in de här bitarna kan vara viktigt nu också. Eller är viktigt nu också. Bara nämna en sak i det sammanhanget för att förlänga tiden. När man jobbar med liksom ett tekniskt ämne och där man jobbar mycket med att logiskt liksom beskriva olika flöden, liksom programmering och sånt där, då är det ganska lätt att man kommer in i ett sorts mindset och arbetssätt där man tror att allting kan beskrivas i algoritmer. Och att man tappar då lite förståelsen för både att
allt inte kan beskrivas i algoritmer och på ett deterministiskt sätt. Och att det finns också liksom tyckande, åsikter, värderingar och sånt där som är giltiga. Nu pratar vi lite om den mörka sidan om det när vi pratar om fake news och sådana saker. Men det finns ju saker som man inte kan faktabaserat välja. Det här är bättre än det andra. Så den har lite mer etiska dilemman och sådär som man får vrida och vända på och bestämma vad man tycker. Det är ganska lätt att man hamnar i ett läge där man tror att man kan beskriva sånt i kod också, att man får en ganska fyrkantig bild av sin omvärld. Mm. Så har man inte den tendensen i sin personlighet innan man börjar, så är det lätt att man hamnar där. Och den här typen av uppgifter då, liksom öppna upp lite tankesättet kring sådana här saker som är viktiga att värdera, vrida och vända på och tänka på den mänskliga aspekten och försöka hitta liksom var finns nivåerna kring vad som är mänskligt och vad som är, kan uttryckas i programmering och vad som kan en AI-intelligens kan göra och förstå. Och där befinner vi oss i en gränsövergång också där vi omvärderar vad det är att vara människa allt eftersom AI-systemen tar över mer och mer eller har förmågor då som liknar våra förmågor i det här. Men det jag vill säga då var väl att tänka liksom på hur man kan skilja på den typen av lite mer mekanistiska syn och man tycker man kan lösa den med programmering. Och en sak som jag tycker är lite konstig då när med personer som har en överdriven tilltro till att man kan lösa allting med programmering och man kan styra allt möjligt med rätt algoritm. Det är ju att hur buggiga sådana system är. Jag menar, den som har programmerat lite vet ju att allt bortom det allra mest triviala så kommer det finnas buggar i systemet. Om inte det finns det i det man själv har producerat så är det när det utsätts för något annat system eller ingår i något sammanhang där det händer oförutsägbara saker. Så man borde egentligen inse att när komplexiteten ökar då har vi inte förmåga att se hur allting hänger ihop. Och då borde vi egentligen vara öppna för att ja, det går inte att lösa allt på det här sättet. Mm. Men just det där personligheten och erfarenheten från att jobba på det strukturerade sättet där man faktiskt löser den här typen av problem gör att man lätt hamnar i ett mindset där man inte tänker på de här lite mer mjukare faktorerna som finns kring alla de här fenomenen som ändå har en hård teknisk kärna. Absolut. Ja. Så är det. Precis. Och om ni är med oss ända till nu så är ni med oss ända till slutet. Det är ju fantastiskt för den här, jag vet inte vad vi är uppe i, 3-4 timmar. Nej, 3,5 eller något. Ja, vi får se vad det blir när jag klipper ihop det. Mm. Jag glömde säga en sak i början. Och jag har ju skrivit om detta i Slack så att ni vet om det. Men med tanke på spridningsrisk och så vidare med coronavirus så har vi ju sagt att ni som läser på campus, ni får jättegärna göra nästa veckas examination på distans om ni så känner. Ni ska inte känna att ni måste gå hit bara för att ni är campusstudent utan ni får välja att göra det på distans. Och som vanligt egentligen, om ni känner er sjuka så ser vi gärna att ni gör det på distans. Bara av den anledningen vill vi inte bli smittade av någonting annat heller. Så att, men det kan ju vara bra att tänka på i alla fall att ni får bete er som distansstudenter även campusstudenter. Mm. Men jag har skrivit det så att jag hoppas. Jag vet inte hur många som... om du har lyssnat hit... Skriv Kalle Anka i Slack så får vi ett lackmustest på hur många som faktiskt har tittat på det där. Mm. Så får vi se. Hej på er. Hallå.